Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon på er, varmt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon. Det är måndagen den 3 april och som sig bör här på måndagar sitter jag numera alltid med Fabian Ahlstrand. Stocksunds IFs chefstränare som har kollat mycket fotboll i helgen, såklart. Ja, det har blivit en del matcher. Många matcher har blivit. Ingen match själv dock. Nej. De har haft extra tid att kolla. Just det. Det är trevligt. Ja, om du får peka ut en händelse som du tycker sticker ut från helgen. Ja, men det var ju roligt att gå på plats. Just det. Djurgården BP. Mm. Ja. Ja, kom in. Kom in. Här får vi gäst. Tjena. Hej. Jesper. Välkommen. Hej, Fabian. Ja. Hej, min vän. Är det bra med dig? Och fin tröja har du också. Ja, ja. Ändå premiär. Ja, precis. Premiär för Häcken. Jag brukar när vi... Jag har en Premier League-podd som heter Big Six. Ja. Och då när jag bjuder in en Manchester City-supporter så jag brukar skoja och säga det är Sveriges enda Manchester City-supporter. Så illa är det ju inte med Häcken. Nej. Men vi har inte jättemånga Häcken-supporter uppe i Stockholm. Nej, jag tänkte på det när ni jagade gäster efter guldet hit, va? Det var bara mig man kunde höra sig till. Ja, exakt. Och det är helt omöjligt att nå. Ja, jag vet. Nu är jag äntligen här. Jag var så nervös inför det här. Jag är ju inte den bästa företrädaren. Det finns ju fans och supporter som har supportat Häcken i så många, många år. Och som kan allt liksom, historiskt så här. Jag är inte lika bevandrad. Liksom. Jag började ju intressera mig för fotboll så sen ålder. Liksom. Ja. Och så. Men nu är jag här i alla fall. Ja, jättekul att ha dig här. Och det är jättekul att vara här. Ja, du är till vardags trollkar och komiker, precis som Robin. Är ni konkurrenter? Ja. Ja, jag vet inte hur bra Robin är på att trolla, men där är du överlägsen, ja, Robin. Det får jag ändå verkligen. Och du är bättre på att skriva skämt än mig. Alltså jag gör ju mer. Ja. Det är väl det. Men skulle du lägga manken till så skulle du säkert slå mig där också. Det tror jag inte. Men vi har känt varandra länge. Mer kollegor än konkurrenter. Ja, absolut. Ja. Du besvarar ju nästan på den direkt här hur din relation till fotboll ser ut. Men det är någonting som alltså har kommit på senare dagar. Ja, precis. Ja. Jag kommer liksom från en familj som har lite den här inställningen att man väljer. Håller man på med liksom, ett konstnärligt uttryck eller håller man på med sport? Liksom? Så mamma är en sån typisk sån tråkig kärring som tycker att har de inte varsin val? Fula ben har de också. Ska man behöva se dem på... Alltså, min mamma satt och kollade fotbollsmatch, frågade hon helt plötsligt mitt i allt. Vilket lag håller domaren på? den är filosofisk fråga. Ta det med en Hammarby-support då! Det ska du veta, det är det andra laget. Så det hade inte varit så konstigt. Det är samma fråga. Ställer man sig på läktaren ibland. Verkligen så. Det är kul med den typen av kommentarer ibland som dyker upp. Men vilket år började du intressera fotboll? Alltså, vad kan det vara? Blev det påtvingat eller vad? Det var polare faktiskt som håller på Häcken. Som tog med mig på en match. Eller då gick vi inte ens och kollade på matchen på Arena. Utan vi gick bara till puben och kollade. Jag kommer inte ens ihåg vad det var. Ingen dum upplevelse att se fotboll på pub? Nej, absolut inte. Det är superhärligt. Och sen så började jag hänga med mer och följa med i det. Och det här var 5 år sedan ungefär, tror jag. Och då hade det precis börjat gå riktigt bra. Alltså, det var liksom början på uppåttåget, kan man säga. Så det var helt enkelt kul. Man får väl kalla mig för medgångssupporter. Men nu när man väl är inne i det, så jag säger det, halvna vid division 3, så kommer jag fortfarande stå där. Det är så fint. Jävla fin gemenskap i Häcken. Ah. Och sådär. Och liksom, det hade varit mycket lättare egentligen att hålla på ett stort lag i Göteborg framförallt. GAIS och IFK med så mycket historia och sådär. Men tilltalar mig liksom inte riktigt. Nej. Det var någonting med Häcken som fick mig att älska det. Ja, bra timing då. På det hela också då. Och så svenska mästare. Och vi ska ju såklart prata mer Häcken som har sin premiär här senare idag då, mot Elfsborg. Och är ju hos många stora favoriter igen. Ja, det är spännande att kolla de tipsen. Ja. Topp 3 i alla fall på de flesta listorna. Ja,
Och det, så ska nog kunna sluta. Men varmt välkommen då, Isidor Olsbjörk. Tack. Och vi säger även varmt välkommen såklart till vår gode vän Robin Berglund, som har haft en jobbig helg. Det får man... Nu du. Ja. Men det, jag tycker det är väldigt platt att heja på bra lag. Ja. Och det smällen man får ta då är att en sida jävla skitlag förlorar hela tiden. Ja. Så att det här är någonting jag har, liksom, jag har bett om det här. Ja. Men det var riktigt... Gult är fult. Ja, det är riktigt gult är fult det här. Va? Ja. Två riktiga käftsmällar. Det var inte... Jag håller ju på ett av de där lagen som du håller på och... Jag blir förbannad på mig själv att jag får... Man tror så här med åren att man ska bli mindre arg. Mm. Men det blir bara tvärtom alltså. Jag blir provocerad av det. Men jag var så grinig igår kväll. Och det är så tungt. Att det är igång. Jag man har gått och längtat i ett halvår. Full av förväntan och nu jäklar. Riktig punktering i känslomässigt. Men jag respekterar att man folk går dit. Men jag blir bara tom. Alltså svart i blicken. Jag blir inte ond. Men livet rinner ur mig. Ja. Och så sitter jag bara och stirrar där fram. Mm. Så det var hela helgen. Men vet du vad som är bra med denna måndag då? Nej. Det är ju att det är kärlekens dag. Aha. Just det. Man tror ju att alla hjärtans dag ska räcka. Mm. Men det är tydligen bara något kommersiellt point. Mm. Det här är den riktiga så kärlekens dag. Också. Ja, så nära inpå. och det kanske... Då ska vi vara extra snälla mot varandra här idag. Då. Du har ju ett vinnande lag som du håller på. Så du får vara extra snäll här. Du kan inte hålla på och bete dig hur som helst. Nej. Nej. Men jag brukar vara snäll. Det brukar du vara. Men vad säger du om kärlekens dag? Ingenting. Nej. Det är en dag som alla andra. Ja. Ja. Mycket fotboll har spelats i helgen. Men jag tänker att vi måste börja med något ännu viktigare. Och det är ju att Robinson är igång. Kollar du på dig så då? Nej, faktiskt inte. Nej, det gör inte det. Men jag funderar nu, för då är den gamla programledaren igen, va? Ja, Anders Lundin är tillbaka. Yes. Och han gör det med bravur. Han är ju faktiskt den enda som gör det bra i år. jag är ju en Robinson-fantast. Och det är ju Robin också, även om han svek i fjol och inte kollade. Men du har ju din Robinson-podd som är igång och rullar. Men jag följer de där säsongerna. Nu har man ju gått från att man har kört en säsong per år. Till två. Mm. Så man kör höst-vår. Kör en allsvenska. Och det välkomnar jag. Men jag vet inte om jag gillar det nu. För jag tycker att det kommer lite nära in på det här. Man hinner inte få upp den här abstinensen och längta till säsongerna. Den känner ju inte jag av då. Nej, jag bangade precis. Förra året. Men jag förstår verkligen vad du menar. Man vill ju inte likt Findus fira fyra gånger per år. Nej. Av en anledning. Man vill ju inte ha kärlekens dag så kort efter alla hjärtans dag. Som jag brukar säga. Utan man måste ju få hinna hämta lite luft först. Och köpa blommor idag igen. De gamla är fortfarande... Visst, det är lite skitigt i vatten, men de får fortfarande kvar på bordet. Verkligen. Nej, men jag förstår helt vad du menar. Och sen så... alltså visst, Anders är den enda som är proffsig så här. Men det är mycket som gör det värt att titta på i år. Ja. De har ju alltså för första gången delat upp det gamla mot unga. Mm. Det är det som är laguppdelningen i år. Och hör och häpna så är tydligen unga människor i bättre fysisk form än gamla människor. Det är sån slakt. Nej, det är lite som när Nils van der Poel kommer in i Mästarnas mästare. Robin Prytz. Ja, men exakt. Han var liksom heltidsproffs, liksom atlet för en kvart sedan. Skridskorna på dig fortfarande. Skridskorna på dig skydden i alla fall. Men där VM-laget 94 ska man säga. Jannes man här. Och Kindberg fattar ingenting. Nej, precis. Och det här är ju ett haveri utan dess like. Och du ska också säga så att det är inte VM-laget 94, utan det är de gubbarna som inte fick åka till VM. För det här är ett sånt dassigt gäng. Alltså, lag Nord, som de själva uttrycker sig, lag Fonus. Och de är katastrofala. Jag har aldrig stött på en skara människor så trötta. Det finns ingen och så oförmögna att ha lärdom och att kommunicera med varandra. Och de har så här teambuilding-snack hela tiden. Men det är bara sämre. Så fort någon lyfter en fråga blir alla ledsna. Så jävligt, helt omöjligt att få dem komma framåt. Var bara tysta, var på varsin plats på ön tills nästa tävling. För ni bara förstör för varandra hela tiden. Och det är inte så att det här unga laget är särskilt atletiska. Och nej, det finns ingen där. Det är vanliga människor.
Då kan man gå i tävlingen. Det blir slakt. Det är jävligt starkt. Bara för, som symbolik. De skulle bära en stor träram. Ja. Jag tänker liksom fyra bjälkar ihop. Ja, men den, så, det såg jag. Ja, då är det en gubbe som han säger inte till när hans armar kikar upp. Så han sular i huvudet på en tant. Säg till! Nej, det är så jävla symbol för det. Det är att du skulle dö. Ja. Och den här grävövningen då, när de skulle gräva upp någonting under de ska gräva upp en, vad är det de ska ta upp? Nej, men de får ett tungt klot. Ja. Ja. Mm. Och de gräver inte. De bara tittar på det. Kom upp dem. Och de gamla får inget handikapp för att nej, de är äldre. Det är nej. Precis samma. Ja. Nej, det blir ju på något sätt. Det var ju intressant i början. Ja. Och man kände att det här kanske blir kul, det här upplägget. Men nu efter 2-3 veckor in här så känner man ju bara att det är bara att blanda om. Ojämna lag. Så 7-1 nu i tävlingen. Ja. Och då är det ju en liksom... Ja. Det kan ju bli 101 om det fortsätter. Ja, verkligen. Men jag tror att experimentet är över och det blev inte särskilt lyckat. Vi hoppas att de får blanda om och få lite liv i den här säsongen. För jag är besviken, måste jag säga. Ja. Jag tycker inte att det har blivit bra. Jag är lite besviken på karaktärerna. Men Anders Lundin gör det bra. Släpper vi Robinson då? Ja, men han är tillbaka med trygg hand över det hela. Är du kramlevel med Harald Rogetiger? Om jag är det? Ja. Nej, det tror jag inte... Nej. Däremot så... Fan, jag vet inte hur jag ska säga det. Det var en kompis som bokade honom för att leda en grej liksom en hel helg. Mm. Och jag vet bara typ att när han gick från TV4 så fick han så fruktansvärd mängd pengar. Så att hans gage var... Alltså det var så lågt. Alltså han tog så lite pengar för att komma och göra det här gigget. Att han inte behövde. Jag har en känsla av att han gör det bara för att det är kul. Det har jag så respekt för. Sjökapten och åker runt och quizar typ gratis. Det är snyggt. Ja, verkligen. Boka honom hit kanske. Vad sa du? Boka hit honom. Ja, precis. Bara för det låga gaget. Ja. Hade verkligen varit något. Vi ska givetvis lite senare ringa upp Alexander Axén och prata om det som skedde i Allsvenskan till helgen och prata upp helgens matcher. Vad sa du? I Robinson, ja. Ja, precis. Det har han stenkoll på, som vi vet. Sen så kommer vi ju såklart att prata internationell fotboll. Det har ju spelats, även om du kanske inte tycker att det är det roligaste. Nej, just nu spelar ingen roll. Nej, det är inte jätteviktigt för dig. Nej. Nej. Men det betyder det spelar ingen roll. Att jag inte bryr mig. Nej, för det är ju högtryckliga tävlingssäsong. Det är viktiga matcher. Ja, det är det. Ja. Och det händer ju faktiskt saker i Premier League framförallt. När det kommer till tränare. Mm. Det är en helt galen säsong. Där, ja, men jag tror vi är uppe i typ 10 tränare som har fått lämna. Ja. Och igår då, så fick 2 stycken reda på att det är över. Och jag läste att de har faktiskt samma agent också. Så det måste ha varit en händelserik dag för agenten då. Mm. Det är nämligen Leicesters Brendan Rodgers. Han får gå. Ja, okay. Han har fått lämna. Efter, jag tror att det är 5:e säsongen han är inne på. Så han har ju varit där en ganska lång tid. Och gjorde det ju väldigt bra i början. Det var ju... 2 säsonger där i inledningen. Där Leicester låg på Champions League-plats. Typ likt vad Newcastle gör i år. Men precis i sista omgången då. Föll bort. Mm. Och landade väl på 5:e plats. Vilket ju med Leicesters måttmätt är väldigt bra. Men i år då. Även i fjol var ju svagt. Men i år är det ju riktigt illa. Och nu torskade man mot Crystal Palace i helgen. Och ligger på... Ja, men jag vet inte om man är på nedflyttningsplats. Men man ligger precis vid strecket där. Så det är ett kämpigt läge. Han fick lämna. Men vad som framförallt sticker ut då. Det är ju att... Graham Potter, 7 månader in i sin tränarkarriär i en storklubb då, Chelsea, till slut får sparken. Tankar? Nej, men att det är... Rätt eller fel? Nej, men det är väl klart att det är rätt sett i resultaten. Mm. Det är ju en helt... det är en usel session. Från start till mål. Mm. Och man har ju inte sett en utveckling. Det var väl perioder man har sett tendenser till det. Men sen har det alltid fått något bakslag. Så han har aldrig fått den här kontinuiteten. Nej. Så det är... Ja. Men samtidigt så i ligan så är man ju... Där är ju över. Ja. Man har ingen chans på Champions League-spel. Sen är man ju kvar i Champions League. Sen kommer man inte ha en chans där. Men... Har man Real, va? Ja, och då ryker man ju. Mm. Men jag menar... Min favorit är Real. Och då tycker jag väl kanske att det är bra att man agerar. Man har chans mot... Man kan öka sin chans i ett dubbelmöte i Champions League. Ja, jag ska inte säga att det är över. Det är klart inte det. Men
Det är väl smart av dem att agera innan det, ja. Jag tycker, med tanke på hur det har sett ut. Ja, men jag delar väl dina åsikter kring att det är, alltså det finns ju verkligen underlag för det. Det har ju varit att någon skulle säga när Graham Potter tar över klubben för 7 månader sedan att han kommer få dojan i vår. Då hade jag sagt att det är fullständigt omöjligt. Men så svaga har ju faktiskt resultaten varit att Bowley, ägaren i Chelsea, kan fatta det beslutet att nej, det här funkar inte längre. Det här går för dåligt. Och då är det många som menar på att ja, men spel, alltså prestationsspelmässigt så tar vi kliv och vi äger våra fotbollsmatcher, men de gör ju inga mål. De får ju inte in bollen i mål. De släpper in en del mål också. Och då är det ju, argumenten är ju att man ska igenom en försäsong. Alltså de har ju haft en väldigt märklig säsong på så sätt att det är nya ägare och det är en ny spelartrupp. Man gjorde ju stora förändringar och man har haft mycket skador. Men samtidigt till slut så en sån klubb som har lagt så mycket pengar och inte kan se något form av kortsiktigt resultat. Till slut blir det ju, det är helt omöjligt. Mm. Men som jag förstår så kan han kosta 20 miljoner pund kostar han att lösa. Mm. Där hade vi ju en lite drygt 300 millar och nu så löser man det här för 60 miljoner pund då. Mm. Så det kostade 1 miljard ungefär att plocka in Graham Potter till Chelsea. Vilket är helt sjuka summor. Följer du någon Premier League-fotboll? Nej, jag är jättedålig på internationell fotboll. Ja. Min morfar var på Leeds, så jag tänkte att jag skulle börja kolla lite Leeds-matcher. Jag gjorde det också. Sen så var jag stort Oasis-fan när jag var yngre. Så City var absolut... Såhär, kolla lite City och ville... Såhär. Men jag har tyvärr inte fastnat för det. Nej, jag fattar. Full respekt för det. Det är många som bara följer den svenska bollen. Och jag kan tänka mig att man blir lite... Ja, men kanske lite äcklad av, speciellt när man pratar om de här summorna som nämns då. Ja, precis. Om man jämför med vad vi har här hemma. Men också, men det är ju dubbelt så stor risk att man blir både glad eller besviken om man har två lag som man ska följa på det sättet. Jag vet inte. Det kanske kommer det intresset så småningom. Mm. Men nej. Men om en Potter som har droppat tårna i svensk fotboll, gör det att man, gör det någonting med dig? Förstår du frågan? Det är som att han är svensk utomlands liksom. Bryr mig inte så. Nej. Jag kollar, alltså, för jag märker ju, som vi pratade om honom, hade en polsk tränare haft de här resultaten, då hade vi bara, alltså jag tror verkligen att vi lindar in det mer i den här typen av poddar, för att man vill honom väl. Man vet att han är en bra snubbe, men ändå så, han ska ju bort. När Wollemark gick till Feyenoord så kände jag, men då kollade jag någon match bara för att se hur han skötte sig utomlands liksom. Och det går väl ganska bra. Men det var ju mer så här, för det var också bittert att han drog, men jättebra. Mm. Hoppas att han kommer tillbaka bara. Mm. Men annars så, nej. Alltså jag följde inte så mycket. Du hade ju en hel podd när du bara följde svenskar utomlands. Ja, det är helt sjukt. Jag hade ju så dålig koll. Så att han lyckade med oss olika ordvitser. Mm. Kolla svensken, va? Exakt, ja, exakt. Jag vill bara säga att den här miljarden, ja, i parallellt universum så är väl tränarna dyrare än spelarna. Varför är det så självklart att vi tycker att det är konstigt? För tränare tjänar ju väldigt mycket sämre än spelarna. Mm. Vilket är sjukt. Ja, men alltså, det skulle väl kunna vara. Men det jag tänker, det finns ju ett andrahandsvärde, det finns ju ett försäljningsvärde i en spelare. Alltså, misslyckas en spelare efter 7 månader, då sätts han på bänken och så får man väl sälja honom i nästa fönster. Ja. Men nu med Potter, sen är det väl det där att om han skriver på för en ny klubb, då tror jag att man kommer undan det här med att betala ersättning såklart för de här för kontraktet som löper ut. Och det tänker jag med Potter, att han vill nog upp på hästen igen och fortfarande... Det är klart att han är nog lite bränd i större klubbar. Jag tror inte, nu snackas det kanske om att Spurs vågar satsa på honom. Att det är ett rykte utan någon form av substans, tror jag. Men det är väl ett ganska naturligt rykte att börja spekulera kring. Mm. Och det hade ju varit häftigt någonstans för honom att få fortsätta att jobba i en klubb som kan utmana Champions League. Men det finns ju en rädsla att han får börja om lite här nu. Och kanske ta med Leicester eller någon annan av de här klubbarna som har det jobbigt. Ja, du menar på att De Serbi... Ja, det är faktiskt inte helt otänkbart. Du pratade om de där 7 månaderna när han kliver. Det var ju så här, är det här rätt val? Alltså, folk var ju glada för honom, men det var ändå lite så här... Kan han bränna sig, liksom? Mm. Han kändes som fel tränare vid den tidpunkten. Alltså, mitt under säsong. Då ska man ju rekrytera honom inför säsong. Lite sånt snack var det. Så är det kanske med alla tränare. Men att det också skulle gå bättre för Brighton. Det måste ju också ligga honom så mycket i fatet. Man tänkte att han lämnade det skeppet. Och så går det om och så skaffar de en ännu bättre lösning. Hans aktie, den är ju en mirakel. Ja, den har verkligen dykt här det senaste halvåret. Och
Jag blir också så här, någonstans, han har ju aldrig misslyckats, Graham Potter. Mm. Han gjorde det bra i en helt otrolig resa i Östersund. Sen kanske inte man i England skiter väl fullständigt i en sån typ av gärning. Men vi håller den högt här i Sverige, och framförallt då att han åkte till Emirates och slog Arsenal. Mm. Det är ju med den klubben, de kanske inte förstår där borta hur mäktigt det är. Mm. Och sen då Swansea på det. Mm. Också gjorde det väldigt bra. Brighton plockar upp honom. Ett otroligt hantverk. Du brukar prata om att det är bra läge att ta över Kalmar. Bra läge för De Zerbi att ta över Brighton. Kommer ju inte ett dukat bord. Mm, sen har ju han liksom byggt vidare och finslipat det där. Men sen kommer han då till Chelsea. Och jag gillar ju honom och tycker att det är en häftig resa. Och jag kände att det här kommer bli bra. Mm. Det är väl ägaren emot då. Att det är lite stökigt där. Men det där kommer Potter få styr på honom. Och då kändes ju där och då långsiktiga. Men de till slut, resultaten är för svaga. Men jag tycker väl ändå kanske att i och med att man inte har så mycket att spela för. Och även om man tar in, nu kommer han, Bruno Saltor, blir interimlösning. Jag trodde kanske att, ja, när jag fick upp nyheten, ja, men nu sparkar de honom för att ta in Nagelsmann direkt här nu. Lite någon. Som Bayern München gjorde. Mm. Men det verkar inte så, utan det är i så fall aktuellt i sommaren. Och det kanske är för att Nagelsmann känner att han vill ha en liten paus här. Nu har vi inte ge sig in i leken på en gång. Men jag tycker väl ändå att man hade kunnat ge Potter en försäsong när man har lagt de här pengarna. Ja. Och med tanke på vad han har lyckats med tidigare. Så att jag kan inte riktigt bestämma mig vad jag känner kring det här. Eller om jag tycker att Chelsea gjorde rätt beslut. Nej, men tråkigt tycker man. Ja, jag vet. Men de är ju kvar i Champions League. Ja. Då finns det ju, jag menar, kommer ju gå vinna. Fast jag tror att det blir väldigt tufft mot Real Madrid, som är världens bästa lag. Så är det ju. Men det är ju en spelartrupp som absolut över två matcher kan utmana Real Madrid. Ja, ja, ja. Alltså, det är ju 80-20, men det finns ju en chans. Ja. Och, men då är det bra att de agerar nu när ändå chansen finns. Mm. Men Potter tror inte att de hade löst det. Nej. Som läget är just nu. Nej, så är det väl kanske. Även om han då gjorde två riktigt bra matcher på Dortmund. Jo, men det är Dortmund. Det är ju en annan typ av motståndare. Men det som kommer in nu då? Ja, nej, jag vet vår plats där i kedjan och det. Det är vad det är. Men kommer man in, om den tränaren som kommer in, är det till ett dukat bord då? Det känns ju inte som att det är så, eller vem skulle, det är väl inget, det har inte gått bra på hur länge som helst. Nej, och det är väl därför de kanske inte vågar ta in någon nu heller, för då får de ta den här interimlösningen och så får han åka ut mot Real Madrid och sen så bara ta laget i mål i ligan. Det finns ju, man kan inte falla igenom och åka ur, utan det blir väl en 9-12 plats där. Mm. Och sen så får en ny tränare en försäsong på sig. För det tror jag är viktigt med det här laget. Att det har plockats in så många spelare. Det är så många nya ansikten. Och de behöver nog en tränare som får bygga på det här. Mm. Rodgers lämnar Leicester. Inte så mycket att orda om där. I AIK så ska det komma in en ny sportchef, sägs det. Thomas Berntsen från Sarpsborg. Mm. Och det är väl hög tid att man får in en sportchef som får lite ordning och reda på det här, va? Ja. Eller hur? Ja. Mm. Det var bara ett korrekt ja. Ja, men vad ska man säga? Alltså det är väl, jag har ingen koll på honom. Nej, det kan jag inte säga att jag har heller. Han har ju varit dock sportchef i över 10 år då, i Sarpsborg. Och han var tydligen aktuell för IFK Göteborg 2019. Okej. Okay. Men tackade nej. Men ja, jag tycker väl att AIK behöver få in en sportchef ganska snart. Mm. Känns som att det brinner lite i knutarna där. Kan man väl säga. VAR! Hur ställer du till det, Isidor? Jag vill inte ha det i svensk fotboll. Nej. Jag tycker det är rätt tillfredsställande när man ser det i den stora mästerskapen. Men nej. Det hör inte hemma i svensk fotboll. Nej. Det finns en anledning till att man kollar. Alltså att jag håller på allsvenskan. Liksom, kollar där. Och, hellre än i de stora ligorna utomlands. Liksom. Mm. Det ska vara den här hemtrevliga känslan att domaren ska få fel. Mm. Domarna däremot vill ju det. Mm. Precis som Robert Berglund, din vän här. Han vill ju vara. Han gillar VAR. Jag älskar den moderna fotbollen. Ja. Du vill att vi ska vara om vi åker i Trollhättan. De får väl svänga ihop något med det kan ju också bli roligt. Jag var på första där borta i Trollhättan. Då var det ju liksom på riktigt att kameramannen åkte igenom kameratornet för att plankan var röten så att han liksom ja, du vet. Ja. Vill ni se dem försöka? Det var ju lite speciellt också när Djurgården var i spel mot Posten här. Då
Han gick ut och kollade på VAR. Det var längst bort. Ja, det var längst bort. Ja, vi fick en liten försmak av hur det skulle funka här i Sverige. Det skulle, bara det skulle vara rätt kul att se. Jag kan tänka mig att någon tar upp en mobilkamera och skärmen är ner på kommunhuset. Ja, fyran tar du. Det går om en kvart. Ja, men lite så skulle det kunna vara. Det skulle ju snickas ihop en ganska märklig lösning på det. Och så följt av ett fel beslut. Såklart. Jag vill höra dina bästa argument, eller ditt bästa kanske då, om du... Nej, men det är mycket är det ju att man vill vara lite motvalls i, som jag... Det är världens trängsta åsiktskorridorer. Ja. Att man inte är välkommen om man tycker någonting annorlunda. Och så tycker jag att, alltså på om det är det är väl en större diskussion, eller en filosofisk diskussion, liksom, att när VAR kom så visste man inte vad det skulle bli. Och sen kom VAR, och då sa folk som är emot VAR: ni sa ju att det skulle bli perfekt. Det har jag aldrig sagt. Men det blir bättre. Det blir oftare rätt. Mm. Det sa jag. Alltså det är ju ingen av oss som har suttit och sagt att det ska bli 100% rätt. Jag vet ju att det är en människa som kollar på skärmen. Det är bara att vi får en extra chans och fördröjning, bla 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 bla. Men jag vill också gärna ha domare som trivs med sin arbetssituation. Jag tror att det på sikt är bättre också. Kanske inte i Sverige, men i övriga världen då. Men om de börjar träna så här AIs för att döma VAR. Längtar. Ja. Men jag tycker att det här någonstans stärker min tes också, vad domarna är lite bland sysslar med där ute. Ja. Att de är när de fattar felaktiga beslut, så är det bara, men då kanske vi ska skaffa VAR då. Det är lite så de kliver in med inställningen i vissa matcher. Kan jag känna ibland att ja, det där blev fel, men så är det när jag inte tar hjälp. Och sen kan jag väl så här, om jag får liksom sätta mig in i domarnas roll, de drömmer ju stort också, domarna. De vill ju lämna allsvenskan i veckorna, för de vill ut i Europa och döma. Och det tror jag kommer ställa till det för dem. Om det inte är VAR på deras vardagliga arbetsplats, då kan de inte få döma ut i Europa. Det tror jag kommer bli problematiskt för dem. Sen är inte jag. Jag går ju också emot VAR. För jag tycker inte att det är ett verktyg som fungerar. Och dessutom min största problem kring det är ju det här med att man inte kan fira mål. Alltså så här, har ni hittat en straff tidigare? Har ni hittat en hands? Nu måste vi bara invänta att domaren blåser i pipa. För jag tycker att de alltid vid varje mål någonstans stämmer av lite med VAR. Det tar lite tid innan. Det är någonting så här, har vi någonting här tidigare? Och då får man stå där och känna nervositet. Då kommer motargumentet, ja, men då får man fira mål två gånger. Men så funkar det inte för mig. Nej, så funkar det absolut inte. Det ska ju vara när bollen går i nätet som man firar liksom. Inte när domare kommer ut. Och bara, nej, precis. Sveriges Sydkorea 2018. Är det Claesson som blir fälld? Då får man fira tre gånger. Ja. Först blir han fälld, då blir man arg. Ja. Och sen så gör domaren den här. Ja. Första gången i ens liv, vilket pir det var. Och sen går han kvar på VAR och så ser han att det är straff. Då får man fira igen. Och sen gör han mål en tredje gång. Det är otroligt. Välkommen in i svensk fotboll. Jag undrar ju det här med genomförandet. Alltså med Discovery som sänder matchen. Det krävs väl ett helt annat liksom kamerasystem. Tittar du på matcher i allsvenskan, det är inte samma. Det är en större produktion i stormatcherna än vad de är i de mindre matcherna. Så jag tänker att det kommer ställa högre krav. Ja, det kommer det göra. På produktionen också. Men det löser med det ekonomiska. Det är där med att säga, hur ska Mjällby kunna ha det på sina hemmamatcher? Det får ju bli något från högre upp som ser till att det funkar på alla arenor. Och det där är väl en utmärkt plats för bolag att gå in och sponsra, tänker jag. Ja. VAR i samarbete med just det. Head and Shoulders. Ja, det är väl helt okej. Ja, det där gillar du. Det går att göra mycket roligt av det, eller hur? Ja, men annars hade vi en VAR-situation som jag reagerade på i första matchen då, Malmö FF Kalmar. Straffen där som Christiansen får, där vill jag vara väldigt tydlig med att den där hade ju VAR inte plockat bort. När Christiansen faller, alltså Kristelin får ju slå in i, vad var det, 75 minuter? Ja, sånt. Något sånt. Christiansen faller ju ganska enkelt, kan tyckas. Men det är ju lite, det där är inte situationen, va? Nej, det här är något annat. Nej, det är en annan stor. Men han går förbi Lasse Sätra, men det är ju kontakt. Ja, jag förstår att han tar den. Det går ju inte in då, utan då, det där finns stöd i regelboken, det där är straff. Ja. Just det. Nej, jag förstår att han tar den, det går ju fort där. Och det är ju en touch och det är en, för mig är den, alltså... Jag tycker inte den är uppåt väggarna, den straffen. Nej, tycker jag verkligen inte heller. Den är liksom, han är på honom och ja, Christiansen är smart. Han verkligen på att ta den, det dyket där. Och
då är det bara att hänga på. Mm. Och acceptera. Och acceptera. Du, vi ska ringa Axén start, men jag tänkte att vi ska prata upp lite Häcken då, för kvällen. Elfsborg borta. Hur följer du den matchen? Jag får se om jag hinner åka ner. Jag är fast i Stockholm och måste jobba. Men om jag hinner så ska jag åka ner. Mm. Det är som tur är en ganska sen match. Så håll i tummarna. Precis, ja. Men det ska bli spännande. Alltså, nu ser man Gustafsson kanske inte med. Jag såg det. Och det är ingen skada. Nej. Utan bara någon känning. Så att han var inte med på träningen. Mm. Och det är så här, vi har ett starkt lag ändå. Mm. Vi klarar oss utan Simon Gustafsson kanske. Men ändå, det hade varit gött att ha honom i första. Ja, jag förstår matchen. Det. Det finns ju bra, som alltid i Häcken känns som att när någon saknas så kliver in någon från sidan och gör det. Vem kliver in istället? Nej, jag vet faktiskt inte. Men de har väl han, vad heter han som startar på försäsongen? Nej, jag kommer inte på. Men de har ju... Det här borde jag koll på. Nej, men Rygaard saknades ju någon match. Och då plockade de in någon central mittfältare som ersatte honom. Mm. Vi får kolla upp vem som saknades i den matchen. Men det finns alltid bra ersättare i Häcken, tänker jag. Och det är ju en tuff match. Elfsborg borta. Det är ju också ett lag som förväntas vara där uppe. Mm. Men Häcken är ju ändå favoriter, får jag säga. Hur ofta är du på plats och kollar Häcken? Är det alltid när de är... jag kan. Ja. Men jag har bott i Stockholm sedan 5 år tillbaka. Mm. Men nu är jag nere, nu pendlar jag lite fram och tillbaka ner till Göteborg. Mm. Så att förhoppningsvis kommer jag kunna vara med på lite fler matcher nu. Men det är 20 inte kunna vara med på premiären om det blir så ikväll. Ja, jag förstår det. Men ja. Men ni har något tillhåll i Stockholm, va? Jag är med i någon så här Getingarna Stockholm grupp. Det är en sorglig syn. Det är jag glad. 21 medlemmar i den. Nej, tyvärr inte jättemycket getingar i Stockholm. Lite synd. På Isingen så har vi Whoopsie Daisy. Mm. Men de fick vattentäta skott mellan getingarna och dem. För att de lät ju AIK boka bord. Att boka stället när det var någon match. Så då var det typ så här. Nu ska vi bojkotta för alltid. Och så drar vi till Indien och dricker öl istället. Mm. Men sen så det var riktigt 2 matcher. Så satt man där ändå. Det är inte ett så stökigt gäng heller. Alltså, vad var det sista matchen där mot Djurgården för säsongen, då var det ju Djurgården på plats också liksom. Det är inte så jävla stökigt gäng. Nej. Vi får se om det blir någon flaggbränning som det var mot Helsingborg. Jag har ändå haft inslag av det. Ja, det var det dummaste någonsin. Alltså så här, det är väl naturligt att det blir lite stökigare i och med att vi blir fler liksom. Men man måste ju ha någonting att sätta emot om man bjuder upp till dans på det sättet. Och vi har liksom inte 300 tjackade 19-åringar som Helsingborg har. Det är ju liksom, men vi har ju barn på vår stå liksom. Ja. Det är ju inga konstigheter. Det är liksom, men ska inte ni bara vara de snälla supportrarna liksom? Att göra det till det. Eller hur? Det är väl jättefint. Och det är inte lätt att vara, alltså nu, i och med att vi inte är så många så är det väldigt lätt att kolla vilka det är som bränner också. Nej, precis. En kompis blev av. Precis avstängd ett år faktiskt. Oj då. Jättetråkigt. Ja. Han fick brevet liksom precis innan starten nu då. Nej, vad segt. Jättetråkigt. Men du kanske är stänger av då? Är det Häcken som stänger av ändå? Han fick ett brev från polisen. Okej. Okay. Att de hade inte identifierat honom. Är det alla läktare eller är det bara... Ingen av... Alltså, och det är tillträdesförbud på. Ja, så funkar det. Ja. Mm. Nej. Han får inte sätta sin fot på Bravida då. Nej. Det är tråkigt. Ja. Du behöver varje gubben i kanal där. Men känner ni att det växer? Känner ni att det växer? Ja, men det gör det, absolut. Ja. Det var roligt där. Det var kul sista matchen mot Peking där. Att det var väldigt mycket folk som man inte hade sett tidigare. Det så var det ju. Men sen så var det också så här. Jag snackade med en gubbe som liksom hade sin halsduk som han köpte på 80-talet. Liksom. Och samma som han hängt med. Men det är klart att vi blir större och nu ser jag till och med, det är väl kanske inte jättevälkomnat, men blåvittare som går över till Häcken. Ja, det är så. Alltså det är väl kul att bli fler, men det är ju,
Man ska ju hålla på Häcken för att det är det bästa laget och inte för att ens tidigare lag suger. Nej. Liksom. Hur ser du på den då, rivaliteten i stan, och hur upplever du liksom IFK Göteborgs supportrars frustration kring det här med Häcken? Det känns ju inte som historiskt sett att det har varit så laddat, men nu kan jag tänka mig ändå att nu är det ju laddat, för att man blir ju, jag hade blivit helt galen här om vi bara kan göra jämförelse med att BP kliver upp och blir dominanta, och det är ju mil ifrån klubbarna just nu sportsligt. Sen kan det svänga fort, och Göteborg har ju sin historia och sin bas med väldigt många supportrar, och någonstans så kommer ju de kommer hitta tillbaka. Frågan är ju när. Precis, och det har tagit ett tag nu, så ja, vi får se hur det blir. Men det är just, alltså just det där att IFK har ju en självbild av att vara Sveriges bästa lag hela tiden, oavsett hur det går. Och så just när det blir så tydligt, och vi har, och Häcken har varit underdogs i princip hela tiden. Liksom, jag vet inte hur många, vi var topptippade några år i rad så här ändå, men Blåvitt är ju, alltså nu svider det nog på riktigt, för nu har Blåvitt varit dåliga så länge, så att det är ju ingen, alltså ingen våldsam rivalitet, kan jag inte påstå, alltså det är, som sagt, det vi stör väl kanske dem lite också, att det inte riktigt går att bråka på det sättet. Frustration känns som att man hade känt mer än alltså, så här är det inte tänkt. Nej, men precis, det här är ju mot all logik, utan det ska vara tvärtom här, kan man känna. Men nu får de ju också se upp liksom underifrån. Det känns som att det är lite superettanklubbar också i form av Gais som har lite medvind och så det kan gå snabbt. Jag håller lite på Gais, men jag ömmar ändå för Gais. Alltså, jag ser väldigt mycket fram emot dagen vi får spela ett derby mot Gais. Alltså, det skulle vara väldigt, väldigt roligt. Ser man det här som ett derby då? Älvsborg? Nej. Nej, det är inte. Borås. Alltså om Hisingen inte är Göteborg så lär inte Borås. Men det lär vara lite gulsvarta på plats väl, va? Ja, absolut. Absolut. Det är ju inte så långt att åka ändå. Så det blir nog kul. Du, ingen bränning förhoppningsvis. Nej, precis. Men du är ju också magiker, det tycker jag är häftigt. Det är ju, med all respekt Robin, det är ju lite tyngre än komiker, eller hur? Tveklöst. Ja. Herregud. Vad kan du göra? Kan du trolla bort Fabbe? Det var ny. Ja, det är svår. jag jobbar som trollkarl och komiker. Ja. Och nu på senaste tid har jag mest jobbat som trolleriunderhållare. Då, liksom. Ja. Så jag åker runt och gör lite olika gig. Just nu jobbar jag på Folkteatern i Göteborg och ska vara med en pjäs där och göra någonting annorlunda. Så jag ska liksom trolla i en teaterpjäs och demonstrera kvantfysiska fenomen med magi. Så det är vad jag håller på att jobba med just nu. Och därför cool. Jag är nere i Göteborg också. Vilket är rätt gött. Bra då. Tack på att du kan kolla lite fotboll. Precis. Är fortfarande Jola Bero nummer ett i trolleribranschen eller? Alltså, sen jag började trolla så har alla alltid frågat så här: vill du bli den nya Joel Abero? Liksom. Men nu senare år så har de här killarna Brynolf och Ljung, känner ni till dem? Ja, absolut. Mm. De är vassa. De har ju blivit liksom, den nya referensen. Ja. Jag går på det i alla fall. jag träffade Joel Abero för några veckor sedan faktiskt på en filmpremiär. Oj. Den är jävla rolig alltså. Ja. Vad man ska säga om Joel Abero, det är ju att han har ju varit hela svenska folkets liksom, trollkarl i 30 år. Det är länge att vara uppe den. Det är första man får upp i huvudet när någon säger trollkarl. Absolut. Så eller Karl Einar, eller? Ja, i Göteborg är ju Karl Einar liksom en husgud för många. Inklusive mig själv. Liksom. Och det var kul, jag hade faktiskt en podd med honom förra sommaren. Som vi gjorde bara några avsnitt, men det var kul. Pratar man om trolleritrick då eller? I podden så pratade vi lite om, nej men typ det som omger det. Man går inte in så mycket i detaljer och sådär. Men det är ju väldigt kul, det är en rolig bransch som man väl är inne i den. En väldigt konstig värld. Jag kommer ihåg när jag började med stand-up. Du tycker kanske inom stand-up att det är mycket kufar och så. Du ska se trolleri. Alltså, herregud. Du vet, när du kör stand-up, då måste du ändå ställa dig på en scen.
och berätta och liksom läsa upp det du har skrivit. Men som trollkarl, du kan ju bara sitta hemma och öva och behöver aldrig visa det för någon. Nej. Så om man åker på så här, det finns trolleriklubbar och trollerimöten, så det är spännande människor alltså. Men kan ni, står ni och trollar för varandra då? Kan du känna bara så här, vad var det som hände där? Ja, absolut. Ja. Skulle säga att typ i 9 fall av 10 så vet man hur ett trick går till. Ja, det är så. Ja. Ja. Men den på TV? Ser ni det också? Kan du se det också eller? Ja, ja. Det kan jag. Ja, 8-9 fall av 10. Sjukt. Men en på 10 där, när man blir lurad, den känslan är fantastisk. För det var ju det man gillade från början. Jag förstår det. Och intresserad av det liksom. Själv var 0 av 10. Ja, nej, jag är helt uppsnörad. Jag syns att vi inte hade förberett något här, men du... Jag kan göra någonting. Ja, ja, kan vi är alltid lika på... Ja, ja, vi gör det. Innan vi ringer Dart Kingen. Ja, hur många minuter eller sekunder har jag? Hur mycket har vi? Jag behöver inte... Ja, du förbereder det, så tar jag spelet här. För vi har ju såklart ett speltips inför kvällen. Yeah. Vi kommer med vind i seglen. Axels trippel satt ju i helgen. Ja. Boom. Ja, eller hur? Verkligen. Ja, men nu ska vi jobba in en dubbel. Som inte riktigt räcker till en lunch. Eller jo, det kan du göra. Det beror ju på insatsen. Mm. Men det räcker inte med fjälls 10, utan vi får växla upp till 15 kronor. Men här har vi ett mysigt måndagsspel i Allsvenskan. Och jag tycker du ser hur bra ut som helst, eftersom det är jag som har tagit ut det då. Mjällby Varberg. Mjällby vinner och håller nollan. Jag tycker att de ser ramstarka ut bakåt. Ser inte riktigt vem ska göra målen i Varberg. Och de har ju medvinden här nu. Strandvallen är fin. Alexander Johansson gör mål. Ja, ja verkligen. Den jag där är hemma. De är grym. Den rättar du på en gång. Och sen då, Elfsborg Häcken. Häcken gör mål i båda halvlekarna. Jag tror att de stormar på här direkt mot Elfsborg. Det kommer inte vara några som helst konstigheter. Och det här tillsammans då ger oss en... ett odds på 8-22. Det är bra. Mm. Så det är liksom bara två matcher som ska sitta. Häcken gör mål i båda halvveckorna. Sadik. Precis, det blev 4-4 förra året. Elfsborg Häcken på Borås Arena. Så ja, det kan bli ganska mycket mål där. Det kommer vara öppet. Så att, lägg en slant här. Oddset är ju en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen är 18 år. Så har vi stödlinjen.se då, om man har problem med sitt spelande. Nu ska vi köra. Ja. Vi bara lägger in att Strandvallen är inte en jättefin arena. Nej, det har vi tydligt hört från Häckenhåll. Ja, men vi gör en liten grej då. Jag har en kortlek. Ja. Massa olika kort. Nu, Robin, du har ju sett mig trolla så många gånger. Mm. Så, ta ett kort här. Skulle du vilja? Kör du, eller vi kanske båda får vara med. Ta vilket du vill här. Det är ingen fara. Vill du ha det? Ja. Det är första gången det funkar faktiskt. Såg du att du gjorde så? Ja. Nej, ja, jag var kvar. Jag hade inte vinkat. Jag ska ta... Är det bara Fabbe som kör? Ja. Mm. Vill du också välja ett? Ja, gärna. Okej, men då gör vi... Ska jag ta igen den? Gjorde jag fel när jag tog det där kortet? Det var, om du vill får du byta. Vet du vad? Ni båda kan få byta. Jag har på en ton att jag ska byta. Du får ta vilket. Ska lägga in här. Stoppa in det och så tar du ett nytt här. Ja. Vilket som helst. Det vill jag göra. Snyggt. Det är bättre. Då har vi... Ja, jättebra. Och jag kan kolla bort. Vill ni visa för kameran? Ja. Ja, jag kollar bort här. Jag ska inte tjurkika. Okej, är vi redo? Okej. Ja. Grymt. Okej, nu säg stopp här. Stopp! Ja, kan lägga kortet där. Lägga? Ja, precis. Snyggt. Så blandar vi tillbaka det där. Mm. Och sen så har vi ditt kort också. Ska vi se. Vad fan hade det? Men, tittarna kommer ihåg. Säg stopp här. Stopp! Ska vi se, kan lägga den där. Okej. Nu, Fabian, vi börjar med ditt kort. Om jag gör så här. Det här är svårt. Vad som kommer hända nu är att jag kommer knäppa till med fingret, så kommer kortet smälta från sin position hela vägen upp till toppen utav kortleken. Okej, okay, vi kollar. Ja, då har vi rutet 10 och rutet 10. Det var ditt kort. Det var inte det? Nej. Vilket kort var det du valde? Rutet 8. Rutet 8, det var ju nära. Det var så här. Så får vi ruter 8. Sådana är så sjukt. Nej, jag vet. Det där orkar inte med. Okej, okay. Och nästa kort. Nu har vi bara värmt upp lite här idag. Nu ska jag försöka hitta kortet utan att använda mina händer. Okej. Okay. Så vad jag kommer göra är att jag kommer ta kortleken. Stoppa in i min mun. Och så kommer jag känna efter liksom. Vilket kort jag tror det var du valde. Så kommer jag ta ut det. Tror du att jag klarar det? Förmodligen. Okej. Okay. Och hur jag skickar kan. Och kommer bara halva. Att min röst kommer att höra sig så här. Och jag kommer röra sig trö. Och då vill jag att min röra sig trö med mig. Okej. 1, 2, 3. Nej.
Utan händer. Lägg av. Var det spade tre? Du får den som en souvenir där. Fan, det är klart. Tack så mycket. Tack. Oj. Ja, nej, det är så imponerande. Tack. Det finns nog inget i världen som imponerar så mycket som det här. Vad fina ni. Nej, tack. Sanslöst bra. Vilken otrolig underhållning. Och vi försöker oss ta oss vidare helt enkelt genom att ringa upp då. Från en magiker till en annan. Ja, en annan magiker. Mm. Men inom den allsvenska bollen då. Han var ju i Malmö i lördags och på telefonkiosken då i Stockholm igår. Men nu då så är han ju tillbaka där han har hemma. Nu känner vi liksom igen omgivningen och vi ser att solen skiner också. Det verkar inte vara någon snö på backen. Det är ju lite varmare i Rynninge, vill jag ändå våga tro, än i Stockholm. Nedförsbacke. Så vi säger god morgon och varmt välkommen då till Alexander Axén. God morgon boys. Du, tänk om du hade varit lika bra på dart som vår gode vän Isidor är på trollar. Ja, då hade vi inte suttit här och pratat fotboll, det kan jag säga direkt. Så är det. Så är det var riktigt imponerande faktiskt. Ja, det där var sjukt. Du, hur mår du efter denna fullspäckade helg där den allsvenska omgången, den är inte färdigspelad, men många matcherna har ju avverkats? Jag mår jättebra, det var jättekul, men samtidigt så märker man att man inte har rest på ett tag, för jag är lite halvsliten faktiskt. Har ju börjat när jag blir äldre här nu sova sämre på hotell också. Förr kunde jag sova på parkettgolv, men nu vaknar jag hela tiden typ. Så att, lite sliten, men med mycket härliga erfarenheter och känslor. Så det var jättekul. Du får göra som Martin Åslund och ställa lite krav då på hotellen helt enkelt. Ja, det är inte fel på hotellen. Det kan jag säga. Okay. Ja, bra. Du, debut då i studion i lördags, eller premiärdebut. Du har ju varit med många säsonger nu. Men en som gjorde debut var ju Micke Stare. Fint att se er två tillsammans. Hur kändes det? Ja, det kändes jättebra. Och när Micke är Micke så är ju han överlägsen. Det vet du som känner han också sedan gammalt. Så jag försökte ju bara få honom att glömma bort alla kameror och alla de här sakerna. Utan bara liksom vara sig själv och sådär för att... Han har så mycket i sig så det där kommer bli jättebra. Och han ska ju jobba på matchen ikväll så då ska jag titta så här liksom hemifrån. Så det ska bli jättebra. Vad säger han så efter sändningen då? Tycker han att det var kul eller hur upplever han de här första sändningarna? Nej, men han tyckte att det var kul såklart. Mm. Och sen så är det ju alltid så där. Vad gjorde man rätt? Vad gjorde man fel? Och sådana saker. Och det får ju cheferna prata om typ så. Men när man är färdig så är man helt tom. Alltså man är jätte liksom... Det är så mycket saker. Ni vet ju det nu när ni har börjat med det här. Men det pratas om kebaber och det pratas om cross-promo. Och det pratas om det ena och det andra. Man står bara och vad händer typ. Och sen är det någon som pratar i ditt huvud när du pratar och sådär. Så att nej, det är mycket så att man är ju helt slut efter en sändning i början alltså. Mm. Så är det. Om vi går till själva matchen då. Henrik Derbyt får vi kalla det då på Eleda stadion. Vad säger du om Malmös insats? Ja, men jag tycker att den var ganska bra och det var lite det här gamla Malmö när man spelar på tempot och sådär. Det började lite Rydströmst men det började gnällas direkt efter typ en timme och en kvart så var det så här: spela bollen framåt, du vet så här helt galen. Det var lite småländska, skitsamma. Men ja, liksom, de ville spela bollen framåt så mycket som möjligt. Och jag tycker att de ökade trycket med sitt tempo och de är ju sådär jobbiga. De står en mot en eller två mot två vid halva plan liksom. Det är ju inga lag förutom Malmö som gör så egentligen. Och klarar av det på ett jättebra sätt. Så att jag tyckte att det var det gamla Malmö helt enkelt som har varit de sista 8-10 åren. Mm. Håller du med, Fabbe? Ja, och det blir extra intressant när han har de spelarna han har också. Mm. Framförallt på kanterna. Med Ali, nu spelar i veckan mer centralt. Nanasi, alltså spelare som kan göra skillnad individuellt. Så det blir ju spännande att följa utvecklingen. Här fick ju ganska bra resultat i det. Mm. De kom ju till många mot den lägen. Alltså jag tycker ju Taha ska göra... Han ska göra mål i den här matchen, tycker jag. Mm. Han gör en bra insats, men han ska göra mål. För så bra är han. Men det kommer ju bli jättebra. Mm.
offensivt balanserad elva. Det är ett dilemma. Han gör ju aldrig poäng, Fagberg. Det där är ingen... Det gör han ju. Du sitter så... Va? Han kommer göra poäng. Jag glömde bort att du spelar med honom. Nej, men det har inget på det att göra. Det är inget på det att göra. Nej. Men det saknas, har ju saknats, men du tror att det är någonting han kommer att förbättra i Malmö. Men saknas poäng, alltså du tänker förra säsongen. Men nu pratar jag, det är Alex som säger det, jag är programledare. Året innan gjorde han mycket poäng i VSK, alltså han kommer göra poäng. Det är jag övertygad om. Men nu är vi ju allsvenskan. Jo, absolut. Nej, jag vet, men kolla på laget han spelade med i fjol i Helsingborg. Här kommer han få, igår tycker jag bara bevisa på att det kommer bli poäng där. Ja, men då säger jag, hur mycket poäng är godkänt då? Han gör 7+8 år. Det är godkänt för honom. Jag vill vara där. Vi kör lunch på det. Ja. Ja. Mm. Det blir intressant. Bra. Du lägger på. Gratis lunch. Vad, vi bunkrar upp många sådana där nu. En som jag blir imponerad av, och han gjorde det bra under försäsongen också, blev ju lite... Folk ställde sig lite ifrågasättande till när han blev klar. Det var ju i nya mittbacken där, Cornelius. Från Kanada. Men det där känns det som att han är klippt och skuren för Malmö och allsvenskan. Riktigt bra spelare. Pondus, stark, snabb, vänsterfot. Allt det där man vill ha egentligen. Så det där har de träffat 100% rätt. Om man jämför med förra årets vrak. Han Sola som kom in. Det var ju bland det värsta jag sett. men det här är ju riktigt, riktigt bra. Nej, han är dragig. Mm. Nej, han är ju faktiskt väldigt bra. Det pratas ju om att namn ska in, och det är klart att det finns plats för det. Men Cornelius tror jag inte man flyttar på. Nej. Utan det, då får nog Ponne ställa sig bredvid där bara. Mm. Bussanello bra också. Ja. Kommer ju bra. Det känns som att de har i år träffat rätt på värvningar de gjort. Mm. Så är det. Vad säger du om gästerna Kalmar då? Ny tränare där. Och de har ju sina lägen i den här matchen. Men fortsatt problem att göra mål då. Ja, men det var mycket positiva saker tycker jag. För det är tufft att vara där borta, och de blev ju tillbakapressade under perioden. Men jag måste ändå säga att jag tycker att det kändes spännande. Och när de körde båda forwards på slutet så var det ju liksom en nivå till. Och jag hoppas ju för deras skull att de börjar spela med två toppar. För då så är det chans att de är med mål liksom. Mm. Han Rajovic, har du pratat om att det är viktigt att han tar chansen, Fabbe, att han gör mål. Han får ju ett superläge här i andra halvleken. Exakt. Där han kommer fri med Dahlin, har även möjligheten att slå den inåt. Men det är väl lätt att gå på avslut, men det var inget vidare avslut. Nej, precis. Nej, men alltså, anledningen till det är ju för att de har många bra fotbollsspelare, men de kanske inte har så många målskyttare. Så jag gillar ju Netabay, Skrabb, Kalle Gustafsson och Romario. Mm. Men de gör inte jättemycket poäng eller mål. Och då behöver de att Rajovic levererar i år. För att sluta han på 5 mål. Mm. Då kommer inte Kalmar många mål. Nej. Vad säger du om problematiken kring Kalmars målskytte? Ja, men det var ju lite kopplat till spelidén förra året tycker jag. Det är för mycket passningar och alla hinner hem. Och det är svårt att göra mål i fotboll. Så att det var mer liksom, tanken. Idag, nu ska de ju vara mer raka har de ju sagt. Och då tycker jag att det... Det är svårt att bli dumma mot Malmö borta. Men det känns ändå som de hade lite tydliga idéer vad de ville göra. Och var väldigt bra defensivt igen. Friedrich är ju kanske allsvenskans bästa målvakt. Det är grymt bra tycker jag. Ja. Men får de upp med två forwards med Hymmet och honom där. Så då kommer det bli riktigt bra. Mm, just det, Hymmet. Omtalad situation kring straffen där. Vad säger du? Är det givet att domaren... Eller att Christiansen faller och att det inte ska vara någon straff? Det är givet att han faller, för han är otroligt smart och utnyttjar dåliga tacklingar. Jag ser det inte som fusk, utan jag ser det som att han utnyttjar en dålig tackling. Men han är expert på det där och vrida sig i luften. Mm. Så det är straff, men det man kan tycka att det är inte soft. Men då hade de en i första halvlek också, får man inte glömma, som var på gränsen också. Så att, man ska inte lägga ihop olika situationer, men jag tycker att det var straff. Mm. Vi tar oss vidare. Sedan under eftermiddagen så klev ju Djurgården in i Allsvenskan också. Mötte nykomlingarna BP på Tele 2 Arena. Har ju varit, eller jag vet inte om det är vi som har målat upp frågetecken kring Djurgården. Men de åkte ju ur Conference League med buller och brak. Ja, du var ju också osäker. Nej, okej. Buller och brak ur Conference League. Och sen Svenska Cupen, Häcken 3-0. Men det var väl det gamla Djurgården som klev ut här då, på Tele 2 och asfalterade BP i första halvlek.
Siva Gana, Fabbe, för de har fått vunnit derby nu. Det är otroligt. Ja, de mötte sitt B-lag och han är glad. Ja, ja, vänder den negativa trenden mot BP. Dubbla förluster 2018. När kameran inte är på får man höra att han är orolig inför säsongen. Men nu var det alltid enligt plan, såklart. Men styrkebesked från Djurgården. Ja, jag är orolig om inte var det. Mer att om Djurgården inte får igång intensiteten, då tappar de ju mycket. Men här var det ju som du säger, de gör ju tre typiska Djurgårdsmål. Mm. Och Findell tillbaka där han ska vara. Ja. Liksom lägg ner allt annat. Varför ska han sitta på bänken för? Nej, det är aldrig sagt. Nej, jag säger bara det till de som har experimenterat. Ja, han är jätteskicklig. Han var ju en av allsvenskans bästa i fjol. Ja, nej, men det är väl klart så här. Han har ju haft en ganska tung försäsong. Inte hittat den här formen, men det blir väl så när man blir lite äldre och har några år på nacken. Att man blir kanske lite mer bekväm och sen kanske trummar igång när säsongen drar igång. Och ja, det är det precis han gjorde. Vad säger du, Axén? Var det Djurgården som var starka eller BP som var dåliga? Ja, det kommer vi snart få se, tror jag. För att det var ett svagt BP i början, men sen tyckte de kom in i det. Och så som det har sett ut på BP fram till nu så har det varit eländigt. Och det är därför alla har dem sist. Jag börjar mer och mer känna att det finns någonting där ändå med sina nyförvärv. De skulle kunna sprätta till och få ett kval eller någonting sånt där ändå, tror jag, till slut. Mm. Linnér gör en jäkla fin första halvlek. Mm. Och jag är så här, trots att han har vaktat målet i mitt lag så vet jag inte riktigt om han är bra som målvakt eller inte. För han hade väldigt bra. Han fick ett skott på sig i AIK. Men här gör han ett par riktigt svettiga räddningar. Och en liten känga till GIF Sundsvall kan vi väl passa på att skicka det också. Det är du bra på. Ja, jag gav ju en hel skobutik alltså. För att han passar ju såna här lag. Han ska ju... Han ska ju stå där. Så Sundsvall hade ju hängt kvar om de hade haft Linnér. Men det hade de inte. De ville ha... Det hade de inte gjort. Det hade de gjort. Linnér i all ära. Och det är en bra målvakt. Men de hade aldrig hållit sig kvar i fjol. Det vet du också. Såg du hur målen de släppte in eller? Jo, de släppte in 86 mål. Ja, men... De hade inte släppt in 40. Det var inte 44. Det är inte 44 måls diff eller 30 måls diff. 30 mål om där kunde jag ha tagit med jeans. Spela i ett lag och som där bollen kommer in i straffområdet och det blir mål varje gång. Då vet du själv att det är hopplöst att spela. Alltså. Så är det ju faktiskt. Det sprider ju en skräck i hela laget när man har en sista utpost som inte håller måttet. Sen vet jag inte om de hade hängt kvar. Men, de hade ju den här backen också som... Han täckte inte så många skott heller. Nej, så just det. Han Lasso. Just det. Ja, herregud. Ja. Ja, de hade allsvenskans fyra målvakter förra året. Det får man ändå ge dem. Ja, det får man verkligen ge. Bästa trupp i övrigt enligt Alec. Jag tror inte jag sa att de skulle vinna. De skulle hänga kvar. Ja. Men de vann igår, Sundsvall. Ja, de vann igår. Ja, men det behöver vi inte ta nu. Det behöver vi inte ta nu. Nu är vi inne på allsvenskan. Men en skön seger för Djurgården som har Sirius här nästa dag. Och då kan vi väl ta lite kort då, Derby Della Ahlstrand, Norrköping Sirius. Du var inne på någonting där i paus, för då ledde ju Sirius med 1-0. Och du sa att förlorar de det här, då är det kört, var du lite inne på med Norrköping. Vidareutveckla. Blev det inte så, men... Ja, men alla är ju kritiska till Norrköping, vad de håller på med. Och det är tryck på Glenn inför den här säsongen. Och de försöker trycka ner allting att 10 är bra för dem och sådär. Det tycker ju inte de i Norrköping och inte styrelsen och dem heller. De har ändå köpt 8-10 spelare. Och det här sett eländigt ut. Och man var ju i stort sett utspelade mot BP i genrepet. Och det spelar ju stor liksom genrep i genrep och så. De hade ju många spelare borta då. Men förlust hemma mot Sirius, det hade varit, jag ska inte säga att det var spiken i kistan, men jag tyckte nästan där igår när jag kände det, att det går inte att börja så. Sen har de AIK borta, så har de en match som ska vinna till hemma, sen kommer det varenda topplag, och nej, det hade varit förödande. Så att de ändå fick en poäng och en bra avslutning, det var jätteviktigt för Norrköping. Mm. Men du var mer imponerad av Sirius, va? Jag tycker Sirius är bättre. Jag är imponerad av Sirius efter att Norrköping kvitterar. Sirius inledde andra halvlek ganska svagt. Och då, sen gör Norrköping mål. Men sen är det ju Sirius för hela slanten i resten del av matchen. Alltså, men du, Sirius är bra. Hur de studsar tillbaka efter att de slutade matchen. Ja. När de släpper in målet. Att de ändå direkt tar tag i det och är bättre. Sen tycker jag att Sirius...
De behöver vinna de här matcherna när de är bättre, när man känner att de har övertag. Jag menar Joakim Persson där, när han dribblas fri. Mm. Att han inte passar med just till exempel. Så här enkla mål, de måste ju, när de väl får chanserna. Och det blev ju du förbannad över axeln med alla forward som inte släpper bollen. Ja, den här första omgången har varit eländig. Alltså, de kommer 2-1 och väljer att skjuta och träffar inte ens mål. Alltså. Det är helt otroligt. Alltså. Så de är lite försugna för sin egen smak. För det hade bara varit att puffa in den på sidan så det bara rullar in den liksom, upp ett mål. Så att, det där bör de titta lite på. Man ska skjuta när man har läge, men om den andra är helt fri, då måste du spela där läget. Mm. Men sen också med Sigurdsson som är så bra. Alltså, han är ju kanske alltså bästa spelare, men det blir ju svårt för honom när han får ta emot bollen på mitt plan. Mm. Han kan ju inte dribbla av hela laget själv. Nej. Utan han gör ju fina aktioner, men utfallet blir ju ändå till slut en sidledsboll. Alltså han måste ju sätta sig i bättre läge, men där är inte Norrköping just nu. Det finns inte de riktlinjerna i spelet, utan de ska vara glada att de får med sig en poäng mot Sirius. Och för Sirius del, jag håller med dig att när man är det bättre laget av spelmässigt så är det viktigt för dem att, för det var ju en del under Bäckström, att de kunde vara det i många matcher men fick inte med sig poäng. Men ett kryss borta är ändå ganska bra. Ja, såklart. De kan ju vara nöjda. Jag tror framförallt att de tar med sig prestationen härifrån. Mm. Och sen var de ju gick lite fortare när de anföll nu tycker jag, kontra Bäckström under många delar. Så. Tillbaks till Tele 2 då, där ett Hammarby var ganska pressat i pausen då. Jag tycker att det var en underhållande och jämn första halvlek där Degerfors stod upp riktigt bra. Håller du med mig där, Alec? Väldigt bra i sin spelidé. De centrerar ju med otroligt mycket folk. Och sen så när man vann bollen så spelar man upp den på forward tillbaka och så vek man ut på vänsterkanten. Så kommer man i kontringsläge på kontringsläge. Så hade man haft lite bättre kvalitet på sista passningen och sådana grejer så hade man kunnat gjort ännu mer. Men man har ju till och med ett friläge från typ 30 meter från mål när han gör en otrolig räddning då vi är där. Men 2-1 där, då hade det såklart sett lite annorlunda ut. Men som helhet är ju Hammarby bättre. Men Degerfors hade någonting på kroken där, tycker jag. Och sen gör man ju det här naiva igen. Du vet när man ska spela fränt i straffområdet. Så från den passningen. Och han gör en tokräddning där, målvakten i Degerfors. Så är det ju, jag tror att det är 4 minuter när det är bombardemang. Och jag blir lite trött alltså när de inte kan liksom förstå att man kan inte spela kort mot Hammarby när de kommer ut i andra halvlek och flyger fram. Man får inte göra sådana där beslut alltså. För du blir straffad till slut, det är så det är bara. Så du måste ta ett bättre beslut där. Vem var det som passade bort den? Vem av dem i verkligheten? Var det inte Olsson? Var det Olsson? Det var Olsson, lagkaptenen liksom. Jo, men han är ju samtidigt så. Det är ju rätt att hitta de felen. Men ofta lyckas han ju med dem också. Och då spelar han ju bort en hel press. Men nu är ju du där igen. För nu sitter de på Stora Valla med 3 arsle. Ska de prata om 8 passningar som gick fram då istället? Så kommer de ju åka. Jo, men exakt. Men det är det man inte gör. Ja, men det är ju ett skede av matchen där Bayern kom ut och är ju väldigt bra i den andra halvleken. De har verkligen haft ett bra halvtidssnack och de får det här trycket som Bayern kan få i period. De hade det även i första halvlek, första 20. Sen tappar de ju det momentumet. Och då håller jag faktiskt med Axén i att måste man liksom kunna värdera lite var vi befinner oss i matchen. Mm. Och nu kanske vi behöver dra den där långa. Men då kommer de där och det kostar dem i matchen. Ja, alltså nu hade jag fokus på den andra matchen så jag såg inte hela matchen i sig. Men jag kan ju tycka att ibland blir det att man stirrar sig blind på misstagen för de blir så mycket mer tydliga. Ja. Men man ser inte alla gånger han lyckas. För mig är ju Sebastian Olsson en sån högklassig allsvensk fotbollsspelare. Han har ju sånt lugn, han har ju knappt vilopuls när han får bollen och det kommer 4 spelare mot honom. Mm. Och han brukar lösa de situationerna. Ja. Men det blir så mycket mer tydligare när du misslyckas med en sån aktion. För att det är det som du ser, för det resulterar i ett baklänges mål. Eller vid målchans, då ser man det mycket tydligare. Men till exempel en back som dribblar på blå. Mm. Och skjuter. Alltså, du ser ju när de tappar pucken när det blir friläge istället. Men man räknar inte alla gånger de lyckas med aktionerna. Nej. Kanske dålig jämförelse, men hoppas ni fattar. Skillnaden ändå, Fabbe, är ju att liksom att man gör misstag. Det händer ju hela tiden. Och jag hade köpt det i 80:e minuten typ när de var jättetrötta under hård press att man gör sådana beslut. Men du kan inte göra sånt beslut direkt i början på andra halvlek. När du också vet att Hammarby kommer trycka på och kommer att gå fram med mycket folk för att vinna tillbaka bollen. Då måste du tänka till. Det går inte att småchansa. Men titta här, vi lyckas 24 gånger förut. Jag tycker sånt är idioti. Ja, nej. Ja. Men Bayern vinner i alla fall fullt rättvist till slut. Imponerande andra halvlek. Och det är den här typen av matcher. Det sa jag redan i fjol, men man vet ju det att
när den här typen av motståndare står på andra sidan, då vinner Hammarby. Ja, här är det. Och så är det lite med Djurgården också. Mm. Tycker jag. Det är en, och det var ju lite så här frågetecken kring det här underlaget då, att det skulle gå lite långsammare, men det tycker jag att båda lagen har lärt känna här nu och känns som det sätter sig med också. Man ser ju inte ja. De här sanden mycket längre. Vi tar oss i eftermiddagsmatcherna då, där två stora klubbar klev in i form av IFK Göteborg och AIK. Vi kan väl börja med de sistnämnda. Mötte precis som Djurgården då en nykomling men på bortaplan. Och det blev förlust nere på Örjans vall med 2-1. Och det var ingen imponerande insats från Brännans mannar. Nej, men lite som väntat tyckte jag då. Det är alltid svårt Halmstad, det är ju en klassiker sådär. Men just med att de har fått lite känningar, de har vunnit mycket, de kommer ut bra. Och man vet att det kommer bli tufft där. Och sen på det sättet AIK tar sig an det, så är det inte riktigt bra liksom. Och försvarsmässigt ser det ju sådär ut. Och framåt ska vi inte prata om. Så att de har en del att jobba med. Så kan man säga faktiskt. Ja. Det var många AIK-are som var arga på mig för att jag sa att det blir nog ett kryss där nere. Ja, det var jag idiot och allting. Så, men jag vet inte, de hörde aldrig av sig efter matchen. Nej, där kan man ju höra mig på redaktionen här i veckan. När jag sa det att av de här inledande matcherna så är det här matchen absolut tuffaste. Och hade tagit ett kryss alla gånger i veckan på förhand. Hade ingen bra känsla. Mm. Och den blev inte bättre när matchen drog igång. Och jag tycker att framförallt det som... Nu är det så här. Inför matchen då. Fischer sjuk. John Guidetti inte i fullt slag. Men det är ju som vi har sagt hela tiden. Får de där ens 10 matcher ihop så blir jag förvånad. Det kommer vara strul med dem. Sen tycker jag att Fesai gör det väldigt bra. Han är ju den enda AIK-aren som kan lämna den här matchen rakryggad. Vad Omar Faraj sysslar med undrar jag faktiskt fortfarande. Och vad hans storhet är som fotbollsspelare. Utöver att han är stark då. Men det är offensiven det. Defensiven är ju väldigt rörig. Och jag tycker att det var ganska tydligt. Han fick ju mycket kritik för det, Andreas Brännström, i Bayern-derbyt. När han valde att starta Keita före Durmaz. Men det är ju för att i Brännans sätt att spela fotboll. Så vill han ha en defensivt balanserad mittfältare där. Och det har han inte. Och då kan det se ut sådär. Jag tycker Halmstad kör ju över AIK centralt. Ja, det var tydligt några gånger de kanske hade mått bra någon som kunde täcka lite mer ytor. Skydda backlinjen. Eller jag tyckte han var rätt smarta. Att de kunde också, det var inte bara att de satt den där längre korridorspassen som man är så van att se Halmstad göra, utan de kunde ju sätta den emellan också. Alamari smäller in några bollar för att AIKs backlinje faller. Och så någon som möter istället. Och inte bara den här bollen bakom längs korridoren. Så där hade man kanske velat ha någon som skyddade backlinjen mer, men... Nej, men Halmstad gör det imponerande bra. Och... Ja, arbetsinsatsen de står för är ju, jag vet inte, alltså Ahlstrands, hur många mil löpte han inte i 90 minuter? Att de har också orkade. Det var ju samma situation. Alltså... Ja, men det vill jag verkligen poängtera då, att AIK saknar de här anfallarna. Men Halmstad skickar ju, jag tror de har 5 backar borta. Och fick skicka ner Svedberg som är central mittfältare. Han fick kliva ner i backlinjen. Så det var lika, stora avbräck i Halmstad som för AIK. Mm. Ja, absolut. Och sen att Andreas Johansson inte är med på sitt sätt att vara liksom, betyder jättemycket. Som du tänkte säga, Robin, du är smart. Jag tror just därför att AIK borde liksom ha satt större tryck från början. Men... vi var lite sköna med spel och passning så här ibland. Och då, det blir lätt för Halmstad att komma ner i sin trygga shape där. Och det är det som är AIKs dilemma med de backarna man har idag. Att de mår ju inte riktigt bra av att gå högt. Så det är ju ett litet dilemma för Brännström hur han ska göra. Om man ska spela efter spelarna eller om man ska spela efter systemet som man vill göra. Därför att de är fega och rullar ut på en gång. Jag tror att det var det också därför Sotte fick vara på bänken. För att han var ju den som kanske syndade mest förra året genom att falla ur när de var i lägen. Och så Viktor Granat då, som täpper till truten på axeln. Super att han kan leverera i Allsvenskan. Ja, men det där försvarsspelet, det var ju som en tränare, ett inlägg. Det var inte en spelare där inne. Jag vet faktiskt inte vad Halite gjorde, men jag ska vara ärlig. För att han kom in och tar bollen innan. Den köper jag ju, för där kunde han ju bara slänga fram foten. Kunde inte göra något annat. Men sen att han går all in på att hinna ut och sätta press innan han slår in den bollen. När han är helt ensam. Ja. Det är ingen bra beslut. Nej, riktigt dåligt. Riktigt dåligt. Mm. Ja, tuff start för AIK då, som direkt hamnar under press. Men det är de ju vana vid där borta. Yes. Så fort Hammarby och Djurgården vinner så blir det ju stress i AIK också. Det är ju så det är. Så att, absolut. Mardröm. Mardröm start. Så Norrköping på det här nu då.
Ja, exakt. Krismöte, tidigt krismöte då på Friends nästa måndag. Ett lag som inte heller mår så bra då. Det är ju för Göteborg. Och det blir ju på något sätt värsta tänkbara start här. Eller hur? Alltså så här, självmål ja, Marcus Berg i sista faktiskt. Minuten. Godnatt. Ja. Han ska ju göra målen, men han ska ju göra dem rätt då. Ja. Kan man säga. Ja, det där är ju mer otur såklart, men... Jag filade på en liten tweet igår, men jag hade inte mage som AIK-supporter. Viktigt att få igång Marcus Berg. Oh, jag fick några sms från Gaisar också på det här faktiskt. Ah, att, det var många glädjestunder för dem. Det är ju klart att det där är inget bra. Och nu kommer ju liksom ny tränare och allt det där kommer ju bli mycket intensivare. För att de måste få igång det här nu. De måste göra någonting åt det här. Så att, nej, ingen bra start för IFK Göteborg. Nej. De har fått välja en på förhand. Så här, är det som jag behöver berätta det här, men någon av er spelare kommer att göra självmål i sista minuten. Då tar man väl honom. Ja. Han reser väl sig. Jo, det gör han. Han har gjort så mycket bra för det där laget. Absolut. Men det är ju ett smärtsamt slut. Ja. En bra start för Värnamo då, som inte spelade Simon Tern då, eftersom det fanns en överenskommelse däremellan. Och det var nog skönt, för annars hade ju han såklart gjort mål. Mm. Men det fanns andra bra spelare som gjorde det bra. Och Värnamo, de imponerar, eller hur Fabbe? Ja, de är jättebra. Men jag tänkte på Göteborg, de kom in i matchen med mycket energi. Mm. Och det har man ju sett så många gånger. Men till exempel Norrköping-matchen i kuppen så har de ju också så här en bra period. I alla fall man kommer upp mycket energi. Mm. Men sen blir ju tanken tom. Och sen när det blir en fotbollsmatch av det så är ju Värnamo är ju ett bättre fotbollslag än vad IFK Göteborg är. Mm. Så när det blir den här fotbollsmatchen, när matchen sätter sig, då är ju Värnamo bättre. Och jag är imponerad av Värnamo. Jag tycker de är bra. De kommer vara bra i år. Det är dark horse. Bara att de får igång målskyttet och någon som gör målen. Viktor Eriksson till exempel, han är ju löjlig. Mm. Vilken spelare. Håller du med Axel? Ja, Värnamo är bra. De är roliga att kolla på sådär. Så att de kommer vara stabila 8-10 någonstans där. Mm. Vem av Tern och Birro har bokat av flest av svenska klubbar? Det är en bra fråga faktiskt. Men Birro har inga SM-guld. Han tar bara de dåliga lagen. Sen måste jag fråga Markovic. Vad är det han gör i träning? Jan Bissakletas och grejer. För att han får ju spela match efter match. Mm. De har ju Karneil där. Varför spelar Markovic? Jag fattar inte. Han har ju inte rätt. Nej. Jag skickar frågan vidare. Nej, jag har inte heller sett storheten. Och det brukar ju inte vara så. Men när Markovic går till Blåvitt så jublar Norrköping och Blåvitt. Det har man ju aldrig sett. Det säger väl lite kanske om det. Det finns grejer i honom. Men jag har inte sett dem hittills. Nej. Vem som du har tränat, Alec, har varit bäst på träning sett till hur lite den har fått ut? Utan att behöva prata skit om dem, men har någon liksom överpresterat på träning? Romario. Mm. Jag tog ju Romario till Gais. Sen har han ju varit kvar sedan dess. Jag tror jag tog han vid 09 någonting. Och sen på träningen, det var tecknat. Alltså han gjorde precis vad han ville. Målvakten satt och bad till Gud att de inte skulle komma emot sådana laget. För han sköt ju sönder dem fullständigt. Och sen gick vi ut på match. Jag såg han inte. Han sköt aldrig, träffade aldrig mål och sådana saker. Så under mina år fick jag aldrig igång Romario. Så därför är jag jätteglad att han har fått den karriären han har fått ändå. När han får börja visa hur bra han är. Liksom. Men jag fick aldrig igång han. Nej. Ja, du, innan vi släpper dig då. Tankar kring kvällen då. Det blir ju kul då. Matchen Elfsborg-Häcken lite så här. Ja, men det är väl på förhand den mest ovissa matchen. En toppmatch. Drömmatch. Mm. Den enda matchen jag skulle vilja ha gjort i hela mitt liv den här säsongen. För det är ju 4-4 förra året och två av de lagen som spelar absolut roligast fotboll och kör framåt och sådär. Så att jag ska bänka mig och jag ser verkligen framåt den här matchen. Alltså. Ja, det blir en riktig höjdare faktiskt. Fin måndagskväll som väntar. Och så Mjällberg. Ja. Mjällby-Varberg också på Strandvallen. Det känns också väl... Ja, också kul. Mm. Ja, det känns också en stabil match liksom. Så där för Mjällby. Nu ska de visa att de har tagit den här finalen och spela moget och vinna den där matchen som jag hörde att du tippade 1 eller 2-0 och så. Mm. Så att, det blir kul att se om de klarar av det. Men ja, det är ju ändå full fokus på Elfsborg-Häcken. Ja. Vad tror du om våra chanser mot Mjällby? I kuppen? Ja, precis. 51-49 till Mjällby.
Nej, jag skojar bara. Men i och med att det går på Strandvallen så säger jag ändå att det är litet övertag för Häcken, men inte så stort som det hade varit tvärtom. Mm. Ja, det är ju det där. Men spännande. Då är du på plats, va? Ja. Förra årets match, jag tycker att då sa jag till Friberg efteråt, ja men nu vinner ni. För ni var helt sorgliga mot dem borta och vann ändå med 2-1 fast ni hade typ ett anfall. Mm. Och då var ni inne i det här flytet. Så att de är tuffa, så Mjällby där nere, så är det ju nu i finalen och sådär. Så att det blir inte det här 4-5-0 som man kanske tänker innan. Det kommer det inte bli. Men det är klart att ni är favoriter. Ja, jag tror att det kan bli en klassisk 2-1-match. Mm. Sen till vilket lag får vi se. Vem som ersätter... Gustafsson. Ja. Man är Romeo, eller? Romeo, dålig koll på Romeo tyvärr. Ja. Men, han ersätter i alla fall Rygaard i kuppen mot Norrköping. Ja. Jättebra. Skulle kunna bli han. Han är jättebra. Avslutningsvis då, lite positivt. Southampton släppte bara in ett mål borta mot West Ham. Ja. Ja, det finns ju några, det är ju några spelare där som släpp av dem bara. Släpp av. Sätt dem på en båt som åker iväg bara någonstans. Ja, nej, det ser mörkt ut nu. Va? Ja, det har ju gjort i 28 omgångar, så det var inte så liksom. Men nej. De har ändå chansen mot ett darrigt West Ham och ser ut sådär liksom. Det går inte. Nej, det känns som att det är över där. Inte ens Potter kan väl lösa det där, va? Nej, han har haft lite otur. Ja, det är kämpigt för Potter. Men han studsar mot... Han får kolla på bankboken så går det över. Ja, exakt. Det är inte jättesynd om honom. Eller hur? Nej, undrar vilken champagne han vaknar med i morse. Ja, exakt. Det är ganska gött. Ja, verkligen. Ja, frihetskänsla. Men du, Alex, det senaste från dartvärlden då, vad har vi där? Gervin Price vann igår igen. Eurotour 3 i Tyskland. Otrolig glädje. Riktigt bra turnering igen. Så att just nu leker livet i dartvärlden. Ja, härligt, härligt. Och vill man köpa något så går man in på dartbutik.se. Det vet vi. Självklart. Men såg du, det var ett avsnitt när vi inte pratade med dig, när jag pluggade upp Kevin Gråskrojts vinst i kändis-VM. Ja, du kan ju mycket, Robin. Jag har sagt det förut, jag gillar dig. Alltså. Ja, det är ömsidigt. Men har du koll på kändis-VM i dart? Jag uppskattar ju tanken. Skulle du platsa där? Sveriges bidrag, absolut. Inte kändis och dålig, det är ingen bra kombo. Så att, nej, men det är väl kul. Alltså, darten är, ni förstår ju inte riktigt än, ni kommer komma in i det, men den är ju brutalt stor alltså. Det är i England på Sky Sport i Premier League såklart, men sen är dart tvåa. Det har gått om cricket och rugby. Så att det händer grejer, tokigt. Och prispengarna ökas ju hela tiden. Och speciellt Tyskland, Belgien och sådana länder, Holland, där har liksom, det börjar bli en boom. Alltså, där börjar det bli riktigt, riktigt bra. Sådär, typ. Så att, jag vet inte vart det ska sluta riktigt. Nej. Är det en sport som utvecklas fortfarande? Jag tänker på typ som när Tiger Woods kom in och visade liksom styrkan i att vara atletisk i golf. För jag tycker att i dart så ser nästan alla ut som John Daly. Men... Det är ingen nackdel att göra det. Nej. Vem är min äldsta? Han kommer ju... Vad sa du? Vem är äldst? Hur länge kan man köra? Alltså, och vara på toppen? Ja, men Peter Wright är som mig, 53. Ja. Och det ses som gammalt idag. Okay. Mm. De flesta är runt 36-37 skulle jag säga, av de bästa. Men att om du tittar på det är en bra iakttagelse. För att Gervin Price nu, så han kommer från rugbyn, så han är ju tränad som fan. Han står ju och flexar när han gör bra saker. Och de unga nya som kommer är lite mer tränade. Så att jag tror att darten kommer utvecklas till att man kör träning, ordentlig träning alltså, fysisk träning, för man blir också bättre psykiskt då ju, så att jag tror att det kommer hända saker inom darten. Men vem klickar Sverige i kändis-VM då? Vem är känd och bra på dart i Sverige? Det är ju du. Ja, har vi något motbud egentligen? Ett, jag är inte känd, två, jag är inte bra. jag vet inte riktigt. Ja, men jag vet inte riktigt. Vi får försöka hitta någon form av någon tävling eller något sånt där. Mm. Det vore kul ju. Ja. Mm. Vi skickar ju, vi har i alla fall en representant från oss då. Det är Viktor Enberg, vår ålänning, som är... Ja, men han är bäst på kontoret. Det är inget snack. Ja. Ahlstrand är sämst. Du är klart sämst.
Det är ja. Det erkänner du ju. Ja, jag kanske inte, tekniskt är jag inte bäst. Nej. Men jag får ju ändå ut resultat. Nej, det får du inte. Det är bara flax. Det är en process för honom. Om 18 år kommer det sitta, Fabbe. Du kommer bara tänka på den där pilen som du fick rätt en gång per dag. Mm. Och då är du lika gammal som den här gubben som fortfarande kör. Så det är inte omöjligt. Ja, men vad bra, Alec. Då har vi fått en rapport från Allsvenskan och Dartvärlden. Precis så som vi vill ha det. Leif André. Där är mitt stalltips. Ja. Okej. Okay. Kändis-VM. Mm. Ja. Ja, jag röstar ju för alla här. Ja. Bra, vi tackar för idag då. Och så tar vi nya tag nästa vecka. Ja, det gör vi verkligen. Ja. Kämpa på, boys. Ja, det bara ringa om det något. Hej. Ja, det är bra, Fabbe. Jag behöver hjälpa dig ibland. Ja. Ja. Du vet hej, att du hej, behöver. Hej. Och vi kan väl göra som så att när vi släpper Axén att vi passar på att ta en liten paus. Och när vi är tillbaka, då ska vi berätta om en väldigt rolig tävling som vi lanserar. Välkomna till ännu ett avsnitt av världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Den här ligan har flest borta vinster. Lyssna på den här 0-1-matchen, men vilken är det? Tyneware-derbyt i Newcastle 21 december 2014, precis innan målet. Fantastiskt, Marcus. Det är helt rätt. Det var allt. För den som vet mest vinner mest. Jag är lite nyfiken på det här med agenternas inflytande i allt när det kommer till spelarövergångar. Och Jesper, du pratade lite om det under upptaktsträffen också, om korruptionen inom transfermarknaden. Hur ser ni på agenternas inflytande? Vad säger du, Manu? Ska vi ta duellen där, Jeppe? Ja, du tyckte inte det var några problem, uppenbarligen. Nu har jag satt över till korruption, men det är en tuff värld. Mm. Absolut är det. Vi har behövt lite oense om ett ord. Men det kan jag vara med, för ordet korruption är ett ganska hårt. Ja, jag tycker kanske, ja, bra. Kanske bra, lite bra, hårt bra, ord. Ja, det var det vi var oense om. Ja, nej, men det kan jag vara med. De lägger över ansvaret på sina agenter. Mm. Samtidigt som de ofta inte är lojala heller, sina agenter, utan det skapar en stressig marknad. Utan spelarna i grund och botten måste ta ansvar för sin egna karriär. Och då är det liksom att se till att du är en jävla bra fotbollsspelare, så kommer det nog lösa sig. För vi sitter inte på olika sidor. Vi vill inget annat att det ska komma och växa upp en spelare i Hammarby eller AIK eller Djurgården. Ta sig till A-laget och vi ska utveckla dem vidare, och så ska de ha en fantastisk karriär och tjäna jättemycket pengar. Liksom. Vi sitter ju på samma sida. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Vi är inte fulltaliga. Vi har Robin Berglund. Det tar ju lite tid för honom att lämna studion eftersom han har sitt gips fortfarande. 10 dagar till, sen ryker det. Det ryker. Sen kan han gå för egen maskin igen. Nu är det kryckor som gäller. Men jag, Jesper Hoffman, sitter ju här tillsammans med Fabian Ahlstrand. Allsvensk expert. Svensk fotbolls stora expert skulle jag säga. Ser allt. Jag försöker i alla fall. Gillar att du går emot Axén lite också. Ja, men ibland måste han föra. Bara för att han jobbar på Discovery betyder det inte. Nej, verkligen inte. Ja. Snart kommer du stå där i studion och käfta med honom. Det blir en fin relation. Och så Isidar Olsbjörk, som har snurrat upp oss på läktaren fullständigt. Jag är fortfarande tagen och funderar lite hur du... Hur jag gjorde? Ja. Ja. Det var kul. Han avslöjade aldrig sina trolleritrick, va? Nej, precis. Det är jag inte. Kanske för Högmo kanske jag skulle kunna göra ett undantag. Är det så? Är han nummer ett? Är det han du håller högst inom hela Häcken? Alltså han har gjort... Han kallar sig för Per Messias. Ja. Nej, gör han det? Ja. Det är ju Djurgården. Det var 2013 som han tränade, va? Ja. Och rädda. Just det. Men nu hjälpte han oss. Och det gick bra. Och nu stannar han kvar också. Går ju inte att ogilla den mannen. Helt omöjligt. Jag undrar vad det var egentligen. För det var La Expressen som hade någon så här. Källor säger att Högmo lämnar. Mm. Och jag funderar på hur det där går till egentligen. För att alltså, om du har en källa som säger det. Och bara så här. Ni kan gå ut med det här nu. Mm. Han drar. Danmark snackades det om. Och så bara... Det stämmer inte överhuvudtaget. Nej. Hur dåliga källor får man ha? Liksom? Nej, det är en bra fråga. Det var någon dansk tidning som gick ut 2 gånger, va, tror jag. Mm. Och sa att nu är det klart. Högmo är på plats i Danmark, så skrev jag på för Midtjylland. Men han
Ja, och då känner man sig bara, men visa en bild på att han är där då. Ja, exakt. Det fick man, fick man ingen. Så. Och han gör nog rätt i att stanna. Och sen kanske det blir svenska landslaget då. För Högmo. Har ju seglat upp som en liten favorit här. Tror du det? Jag vet inte. Men det hade varit otroligt. Jag tror inte det är omöjligt. Nej, det är spännande. Faktiskt. Vi får se vad som händer. Mm. Halmstad tränade du annars. Ja. Trevligt. Haglund och Pelle Olsson. Nej, lägg av. Tycker du inte? Lägg av. Det vore ju lång och trogen tjänst. Haglund är annars med nio poäng på nio matcher. Bojan, han och Bojan. Du är helt yr. Ja. Tror du? Nej, det gör inte. Han slänger bara in ett vedträ. Du har så bra deadpan delivery. Helt omöjligt. Ja. Jag tycker inte att det skulle vara helt, helt otänkbart, eller? Nej. Vi får se. Hörrni, nu är det dags. Nu ska vi lansera vårens hetaste tävling. Tillsammans med Samsung och deras nya Galaxy S23 Ultra. Här har ni den. Monstermobilen, säger jag bara. Som du har fått äran att lära känna här under helgen. Mer om det alldeles strax. Vi kommer nämligen ha en fototävling här nu. Med den här. Och det är inte konstigt att vi väljer just att ha en fototävling. För det finns ingen mobilkamera som är bättre än den här. Gillar man foto, då finns det bara en kamera numera. Ja, otroligt. Alltså den är helt sanslös. Ja. Och vad man kan göra med kameran också. Ta bort bilder och sådär. Jag tog någon bild på dig här. Trolleritrick, klippte bort mig. Klippte bort Fabbe, jag gillade bakgrunden mer. Du var fin och så, men jag kände att dig tar bort. Kan man göra det med den här? Ja, kan man göra, det är helt två klick. Den är galen. Och det är så här, att vi kommer att varje dag så kommer vi att man ska skicka in fotbollsbilder. Det är väldigt enkelt. Och man gör det då genom att mejla bilden till fotbollsmorgon@dobb.se. Man ska ange förnamn, efternamn och var man bor. Så att Fabian Ahlstrand Stocksund, va? Och sen måste bilden vara tagen under 2023 och man får max skicka in 5 bilder. Vi kommer hålla på då mellan den 3 till 24 april. Mm. Så 5 bilder får man skicka in. Och vi kommer varje dag att kora en vinnare. Så det kommer bli ett väldigt kul segment här i fotbollsmorgon att vi ska gå igenom fotbollsbilder. Gärna då matchbilder. Och så får vi liksom göra en bedömning. Vi får vara en jury och se vilka bilder vi tycker är bäst. Drömjobb ju. Ja, det kommer bli väldigt kul. Och det kan vara allt från korpmatcher hela vägen upp då till allsvenskan. Eller om man befinner sig i slutstriden av Europa, Premier League eller Serie A eller La Liga eller var man befinner sig. Om man drar någon resa så vore det kul att få bilder därifrån också. Då har man goda möjligheter att vinna, känner jag. Men en stor anledning att ta sig ut och kolla på en fotbollsmatch. Mm. Verkligen så. Är det kriteriet liksom så här, är snyggast bild eller roligast bild eller mäktigast bild? Ni kommer variera lite, eller? Vi kommer göra en bedömning helt enkelt. Det kommer variera. Så får vi se vad vi har för känsla just den dagen. Varje dag kommer vi låta ut ett årskort borta på Dobb TV. Men framförallt då så kommer vi att vinna den hela tävlingen. Mm. Den bilden som är bäst kommer att vinna en sån här fantastisk mobil från Samsung. Och ja, det är väldigt kul. När jag bröt foten så var det en polare som istället för att hjälpa mig fotade. Och det är en hedervärd inställning för konsten. Så mer sånt tycker jag, att fota i första hand. Allt är content. Ja, verkligen. Mm. Då tror jag, för då får man den bra bilden när jag skriker. Är det för sent för Robins polare att skicka in den här bilden? Det kan det inte vara, det är 2023. Det är i 2023. Den ska in. Absolut. Det är om han bedömer att det är 1 av 5. Jaha, det är magstark. Men den bilden ska han absolut ta upp då. Och vi då som jury kommer såklart att bedöma vilken som är bäst. Mm. Här har du skickat in en bild. Ja, precis. Här är min bild. Mitt bidrag från Tele2. Ja. Då man ser vilken kvalitet det är på kameran, tycker jag. Och det här är ju från, har du zoomat här? Det här är zoomat längst ifrån. Och det vet jag ju, så fort man zoomar med någon annan, nu ska vi inte hänga ut något bolag, men med någon annan mobiltelefon, då blir det ju inte särskilt bra. Ja, då ser man ju knappt vem det är. Den här kameran har ju alltså 200 megapixel. Mm. Min första hade 0,3. Ja, jag kommer ihåg den första man hade där. Det var konigt, kan man säga, de bilderna. Men det var färg, och det var man glad var för. Men nu är det faktiskt next level här. Ja, men det där är ju otroligt bra. Jag tror vi har ytterligare någon bild också. Exakt. Där, titta! Skjut! Kolla! Målet är öppet! Linné är i borta! Skjut! Målet är öppet! Bort till Linné! Ja, han är borta. Och det är så fantastiskt med det här, att man kan ta bort det. Ja, jag tror det på förhand att Linné höll den nivån, att det här liksom var känslan för Djurgården. Ja. Det står ingen målvakt där. Det sjuka är att man öppnar munnen nu, så kommer han ut ur munnen nu, ihopvikt 4 gånger som kortet här.
Jävla show. Hinner du med där? Det där tricket kan du mitt, köra. Det är mitt bidrag till trollerivärlden. Kan man klippa ut domaren och in Nalle Puh? det kan man. Allt är möjligt. Fantastiskt. Och det där går ju bara på två klick. Det här var ju superenkelt. Så ja, det är häftigt. Man kan leka mycket. Ja, har vi ytterligare någon bild? Men kolla de här då. Kolla den högra bilden. Ja, men kolla. Alltså, man tror ju här att det är... De här har Anders Nätterblatt tagit. Så att han hade vunnit dagens tävling om vi hade haft en sån. Kan man säga. Men det här tycker jag är... Man tror ju att det är någon som står med något stort... Teleobjektiv. Objektiv här. Mm. Men det har... Utan det är en mobil som... Är det så att var det nere i bildkanten? Oskar Pettersson. Men alltså titta på vad, alltså om man tittar vänstra bilden och sen tittar högra, kolla kvaliteten på spelarna. Mm. Ändå hur långt bort det är. Mm. Du kan ju läsa på flaggorna en bra bit bort där. Det är ett gott tecken, man kan läsa liksom. Så att in med bidrag nu. Ja. För det här ska bli jättekul och var förnuliga och det ska vara det enda kravet vi ställer då är att gärna vara på en arena då. Mm. Så kommer vi kora olika vinnare. Och känner man att man inte kan vänta till den 23 april för att få loss den här mobilen. För nu, alltså så här, man ser nivån på bilden här, då är det ju bara att gå in och klippa den. Och vill man ha extra bra täckning då gör man det såklart tillsammans då med Telia. Mm. Så vi tackar Samsung Galaxy S23 Ultra och Telia som är med och möjliggör den här tävlingen. Och för att de är med och stöttar Fotbollsmorgon. Det här blir kul. Verkligen. Mm. Vi tar oss vidare. Och jag tänkte att vi... Får jag spränga in och prata lite Dortmund? Det får du jättegärna göra. För jag tänkte att vi skulle ta lite internationell fotboll. Ja, men så bra. Och då kan vi ta det som utspelade sig då på... Det var ju Bayern, det var ju München. Ja, precis. Precis. Tuchels första. Exakt. Yes. Nej, men, och, varför jag ville prata om det var... såg ni första målet? Nej. Om vi kan gå och få en stillbild på det eller något sånt där. För Gregor Kobel, Dortmunds målvakt, är då tillbaka efter skada och bjuder på vad jag... Alltså, det värsta misstag jag sett i hela mitt liv. Och jag tycker ibland att man... alltså man har lite för... Man säger den typen av saker. Ja, alltså det... Ja, ja, det måste vara det. Supergärna. Ja. Men jag tycker man pratar i sådana termer lite för ofta. Man pratar om fruktansvärda målvaktsmisstag för lättvindigt. När det handlar om att det är en tuva, att man halkar till, att det är en deflection, att det är otur eller att det är liksom, det saker som påverkar. Sen så ska man alltid ha kroppen bakom bollen och då gör ju det att det inte blir lika brutalt som... Alltså det finns ju saker att förbereda sådana saker. Men det som händer här, det är helt obegripligt. Alltså det är en lös boll från 60 meter. Dåligt slagen. Ja. Alltså det är... Obamecano gör mål från... Eller... Obamecano gör mål från halva plan. Men sover han eller... Nej, alltså jag fattar absolut ingenting. Den är, det är ingen skruv på den. Nej. Han har all tid i världen. Mm. Det är kul. Ja. Det kommer tittare förbi och visar upp att han tittar på oss. Otroligt. Fantastiskt. Och vi tittar på honom. Ja. Svårt att ta in lagarna. Yes. Nej, men jag vill bara skicka med folk det att när man pratar om misstag så tycker jag man ska beräkna in sådana saker som att underlag, regn, reflektion och sånt där. Men här... Jag han får skriva om det här i sin bok. Ja, vi får ju inte visa upp rörligt från matcherna. Men det är alltså Upamecano, eller hur, i Bayern München som ska skicka en långboll från eget straffområde nästan. Och den är dålig, den är dålig slagen. Så den går igenom hela, alla lagdelar. Och så ska målvakten ut och rensa den. Det är också bara så konstigt. Beslutsfattandet där. Det här är ju tidigt i matchen. Han måste ha stått och tänkt på annat. I årets viktigaste match. Och han har jättelång tid på sig att komma på någonting rimligt att tänka där. Det är så konstigt. Och det är till och med så att han missar ju bollen helt och hållet. Så att då kommer ju Sané. Och det gillar jag. Att han inte slår in dem. Han låter den bara ramla in. Han bjuder upp Upamecano på sitt mål. Det gillade jag ändå. Det är stort av honom. För det är ju lätt att han bara springer och rakar in den där. Men han bjuder på det där. Och det var ju starten på en fruktansvärd match då för Dortmund. För sen rann det ju på. Ja. Här ser vi... Ja, där. Ja, det är någonting... Men varför tar du den inte med händerna för? Innan...
inom straffområdet. Vad blir det för, hur har han varit i år? Jättebra. Ja. Jättebra. Och det är det här som är så himla irriterande. Att, så här, vi har en väldigt dålig andra målvakt. Och de påminner i studion om att han gjorde ett sånt här mot Union Berlin också. Inte riktigt så här, men fortfarande en indianare liksom. Men det, och han har yrkat till Chelsea och han är ju skitbra liksom. Men det här kommer ju, och det var också kommentatorer som sa så här, det här kommer ju förfölja hela hans karriär. Det är så grovt. Det är det värsta jag har sett alltså. Jag bara gick in och kollade på Forsappen här nu. Han får självmålet här alltså, för att han är på bollen eller? Då snuddar den då yttersidan liksom. Ja. Men det är ju märkligt, för då går ju bollen, då ska ju bollen inte gå in då. Det är väl det som är Nu, då får jag revidera. Precis, för regeln för självmål är ju att om den är på väg mot målet så ska det inte bli det. Det var verkligen min känsla. Ja. Hade han släppt den hade det inte blivit mål. Nej, det är ju helt otroligt. Nej, det är en fantastisk. Och just den här matchens dignitet att Dortmund leder serien och har ju faktiskt chansen att lyckas med det omöjliga och vinna Bundesliga efter 10 år då, där Bayern München har vunnit. Men man hämtar sig inte efter det här misstaget. Ja, det märks, exakt det märks ju. Ja. Att de har ju en spelare fram till det här målet. Mm. Och sen är det ju bara... Alltså, det är ju så hålet. De är chock. Ja. Han är ju nära bara grina. Ja. Alltså han märker... För att det är också... någonting säger mig, för du frågar så här, varför väntar han inte att ta med händerna? Jag tror att det är det som slår honom. För han är ju ganska nära linjen. Ja. Det finns en sån... Oliver Kahn har gjort någon sån när han är ute och boxar en några... Alltså, det blir något hjärnsläpp när han har passerat linjen. Att här tänker han, får jag ta upp den? Nej, jag får inte det. Det är min gissning i det som händer. Att han får liksom... Men tror ni inte, det skulle jag vilja prata med en målvakt om. Och det är ju inte du, Isidor, men du är trollkar. Så du kanske kan se in i vad folk tänker. Tror ni inte att målvakter ibland står och tänker på annat? Det tror jag absolut. Eller hur? Och särskilt, jag menar, det här är ganska tidigt i matchen också. Jag vet inte hur slutade matchen sen. 4-2. Ja, jag tänker det här måste ju följa med honom resten av matchen. Ja. Alltså, det, vad är det, 12 minuter? 13 minuter? Ja. Det är tråkigt. Och han vet ju också... Alltså, ja, det är sånt där. Han har ju förstört allt här. Och han alltså, tänka på annat. Alltså, de närmaste minuterna så måste han ju tänka på sin karriär. Han måste tänka på sin... Nu blir det hot och grejer. Alltså, det är klart att man tänker på annat då, så att säga. Även om det är inom rätt tema så är ju... Hjärnan är ju marinerad i skit. Var det någon som klev fram till honom i Dortmund? Ja, direkt. Det var en sekund senare som går han klapp på kinden. Men han gör ju en misstag till sen. Alltså, han släpper en helt onödig retur till trean också. Det är ju nästan på den nivån att man ska byta målvakt där. Ja. Alltså, det finns inte den kulturen. Och det är typ för att skydda honom. För att skydda honom. Fotbollen har ju inte den kulturen. Nej. Men hade, alltså, det hade ju inte varit konstigt. Du hade inte tyckt det var märkligt från tv-soffan. Jo, för att jag är så ovan vid det. Ja. Men jag menar, sätter det resultat så hade jag respekterat det. Hur reagerade du när det hände? Alltså, vad gjorde du? Ja, men det är intressant. Ja, som supporter. Ja. Alltså, förbannad va? Min tjej satt bredvid och ibland jag hörde genom henne att hon bara vad hände? Så att, hon är inte så insatt. Det blev så tyst. Mm. Och de är jag stirrade rakt ut. Bojan Janne chocken är här. Och sen nej, men i min lägenhet så var det nog i paritet. Men det är så helt olika känslor och spektra. Ja. Bojan och Janne, då hamnar man ju... Det var liksom här uppe. Här var det liksom all luft i hur mig. Mm. Alltså, det var som att jag tappade hela mitt skelett. Nej. Jag tror det var helt tyst. Mm. Ja, man skakar på huvudet. Jag måste direkt söka på det här målet. För jag har ju inte sett det. Alltså, man kan ju... Man kan ju utgå från någonting när man ser de här bilderna. Men måste ändå se det, för det låter ju bisarrt. Jag kan känna sådär, ibland kan jag... Alltså målvaktstavlor kan verkligen ske. Och situationer i matchen kan ske. Men ibland kan man bli förbannad och besviken också på... Ja, men som jag kan bara blicka tillbaka när Stefan Elle tog av sig sina tröja efter att ha gjort mål mot Djurgården. Alltså då stod jag bara... Jag var nog lämna arenan för att bli så förbannad på honom. Ja, men jag blev så förbannad på honom. Elitidrottsman. Men du visste att ni skulle vinna ändå? Så. Nej, det visste jag verkligen inte. Djurgården hade ju drött sen innan va? Och det var ju viktigt... Så, alltså, alltid viktigt i derby med tabelläge och annat. Och jag tycker så här att man har ett ansvar som spelare där ute. Alltså så den där, det är oförlåtligt. Så. Sen kan alla göra misstag. Men det där... Får inte ske liksom. Nej. Men förlust. Tuchels Bayern var bra eller? Ja, alltså det är jättesvårt att dra några växlar på. Eftersom det här sker så fort. Ja. Alltså fram till dess så tycker jag att de har kontroll på det liksom. Så att
Såg du någon skillnad i pressspelet? Nej, tyvärr kan tyvärr inte lämna någon sån rapport. Nej, men det är väl vilken dröm för honom. Ja, verkligen på det här. Och det blir ju häftigt nu. Mm. För om ett drygt en vecka. Det är nästan så att du får slå på tvn också, Isidor. Mm. För då är det alltså Bayern München mot Manchester City. Mm. Och vi hade en diskussion. Vill du att vi tar upp den igen? Eller med gällande Manchester Citys slagstyrka som lag? Absolut. Ja. Om du vill. Du sa att det var världens bästa lag. Ja, du har tre favoriter före. Du har Napoli, Bayern München och Real Madrid före. Och du förstår inte oddsen att City är favoriter. Nej, men om vi ska utgå från odds hela tiden så behöver vi inte sitta här. Nej, men du slog ner väldigt hårt på mig när jag sa det. Ja, Real Madrid är ju ett bättre fotbollslag än Manchester City. Det tycker inte jag. Nej. Det tyckte jag man såg i dubbelmötet i fjol också, att City är ett bättre lag än Real Madrid. Och de, vilka var bucklan? Nej, så är det ju. Det är ju sjukt så. Sjukt nog så. Och det är härligt med fotbollen. Men City visade i alla fall Real Madrid har ju ett bättre lag. Vi kommer till nästa dag. City visade i helgen. Mm. Att mot. De har växlat upp. Absolut, mötet svagt lag. Det håller jag med dig om. Men de är på G nu. De har senaste prestationer och de har ju en del avbräck i den här matchen också. Sin norske målskytt där. Ja. Som de har ju börjat hitta formen nu. Där de kan vara det. Och där de ska vara med den truppen. Precis. Citys problem tidigare säsonger har ju varit lite att de har varit som bäst i januari, februari. Och så kommer det till, då kan de gå ner lite. För alla lag ska ha den här berömda svackan. Det är ju så faktiskt. Den klyschan slår aldrig fel, tycker jag. Nej. Att det kommer en svacka under en säsong. Och då gäller det att bara ta sig ur den. Och studsa tillbaka. Och det tycker jag att City visar att de har gjort här nu. Alltså man därför blir det så häftigt då med Tuchel. Och det, vilken krydda det hade varit om Bayern München slår ut City. Chelsea med Nagelsmann hade slagit i Real Madrid. Nu är det många om här som ska slå in. Men så skulle vi kunna få Tuchel i Bayern München mot Nagelsmanns Chelsea. Men så kommer det inte bli. För det verkar inte som att Nagelsmann kliver in här och nu då. Mm. Och sen så ska jag även Bayern München och vilka är favorit för dig i den matchen? Bayern München City. Jag vet inte, jag. Det är väl så nära 50-50 man kan komma. Ja, verkligen. Det är ändå en bild då. För mig är Bayern de känns underskattade i den här typen. Nej, men jag underskattar absolut inte Bayern. Nej. Det vill jag tydligt. Och då tycker ju många att jag överskattar City. Och det kan jag köpa om folk gör det. Men ja, det där tycker jag är det svåra laget att ta sig an. Mm. Men inte Real Madrid. De är busenkla. De pisslag. Ja. 6-0. Ja, 6-0. Benzema har hattrick på 5 minuter, va? Ja, det är också så här att han växlar upp nu. Han har ju haft en lite sämre säsong. Det är så sjukt. Han växlar upp. Varenda jävla piss och pest och sen och Vinicius och löjligt lag. De vinner i år igen. Ja, du tror det. Ja. Ja, de är så bra. Men det var men Liverpool då, smärtsamt. Mot. Ja, men vi har ju haft alltså City och Liverpool som de två giganterna de fem senaste säsongerna. 4-5 senaste säsongerna. Det är väl uppe. Alltid handlat om de två lagen. Mm. Och nu har bara ett lag inte med längre. Mm. De kliver in det så känns det inte som ett stormöte. Nej, det var lite så här. Det var ju väldigt mycket på spel i den här matchen. För City jagar fortfarande en ligatitel. De är några poäng efter Arsenal. Och Liverpool har ju absolut inte gett upp fjärdeplatsen som är så viktig för att få komma till Champions League. Men ändå kändes den på lite sval på förhand. För att det inte var. Alltid är man ju van vid att den där drabbningen. Ja. Under våren kommer avgöra ligatiteln. Det gjorde den inte den här gången. Samtidigt känner man att City hade lite avbräck i sin elva. Och Liverpool, ja, vad har vi dem? Det vet vi inte riktigt, men de vann ju med 7-0 här mot United. Mm. Men är inte det härligt då? Att deras tid är över bara. Att man kan bara tycka att det är skönt på något sätt. Nej, det att de hade sina år, men så nu är det över. Det är väl bara att nu är Arsenal uppe istället. Ja. Nej, men det är ju vad som har hänt. Precis, att det är lite härligt. Vilken blåvitt. Ja. Ja, men lite så. Mm. Där har vi den, även om det var länge sedan Göteborg. Ja, det var inte precis. Nej. Men min känsla, vi har pratat om tidigare, men med typ Blåvitt eller typ Manchester United. Att när folk pratar om att de har storhetsvansinne eller deras självbild är kvar sedan 80-talet eller något där. Alternativet att ge upp måste ju vara sämre. Mm. Alltså jag tänker alltid det. Så här, ja, men visst, du är inte. Ja, men det är bättre att vara en föredetting än att vara en ingen.
Ja. Mm. För då har du någonting att utgå ifrån. Du har någonting, då kan du attrahera sponsorer och du har så här, jag är blåvitare för att farsan var det. Mm. Om du ger upp din självbild av att du är storklubb, vem ska då bli Göteborgs supporter? Mm. Om du alltså det, jag respekterar det så jävla mycket att vara för det. Jag tror att det som många är rädda för då, någonting som jag tror att Blåvitt har i bakhuvudet, det är att både Gais och ÖIS och René har liksom, som har spelat allsvenskan och varit bra liksom, har åkt ner och inte kommit tillbaka. Att man hade kunnat tänka så. Bara, men okej, de kanske behöver åka ut då. För att hitta någonting att kämpa för. Men det har inte hjälpt Gais och ÖIS överhuvudtaget. Nej. Utan nu istället så har vi bara två Göteborgslag. Mm. Nej, men också det man nog känner lite jobbigt över i Göteborgsled. Är att man har ju varit nummer ett tillsammans med Malmö. Men att man känner att det är många andra klubbar som springer väldigt snabbt ekonomiskt och har ett stort intresse kring sig. Så det blir inte lätt att ta sig tillbaka till att bli etta. Alltså så kollar man på Manchester United, har ju haft massa tuffa år, men samtidigt de är rikast hela vägen, så till slut så blir det nog rätt. Men nu, ja, nu ska vi prata om er målvakt, och det är inte vilken som helst. Han är ju han är aktuell idag, och vi ska ställa den här frågan då, som jag var lite inne på. Malcolm Sävqvist Nilsson, god morgon på dig. God morgon. Hur är läget dagen efter 2-1 mot AIK på Örjans Vall? Fantastisk känsla att vakna upp idag såklart. Inte sovit jättemycket, det var mycket adrenalin som pumpade i kroppen efter matchen igår, så att lite trött, men såklart glad. Då har vi motsatt natt. Eller natt, samma natt då. Jag sov inte heller så mycket, men lite andra känslor då när jag vaknade upp. Tack vare dig. Du gör en jäkla räddning här. Och den där vill jag fråga dig om. För Sai kommer fri. Och lyfter den över dig, tror domaren. För han dömer ju inspark. Men man ser tydligt att du tar ju den här och du jublar ju efteråt. Men det blir inspark. Hade du velat att det skulle bli hörna där? Så att hela arenan fick se att det var faktiskt din räddning. Exakt. Alltså, det där är en bra fråga. Ja, det är en jättebra fråga. Nej, men jag Ante igår efter matchen och pratade med honom, och då sa han att jag visste att du skulle vilja ha en hörna på den så att du skulle få fira räddningen. Så här i efterhand så är det klart att det var skönt att få den räknas också, men det spelar ingen roll. Det var skön räddning och en skön match i det hela, tycker jag. Oklädsamt när AIK nickar in hörnan och du har en liten knuten näve. Ja, ni såg väl rättningen bara. Men du, ja, beskriv känslorna efter matchen då. Glatt i omklädningsrummet, kan jag tänka mig. Ja, men absolut. Vi hade en vecka där det började med att Baffo fick kliva av träningen i tisdags. Och vi visste att han inte skulle vara med. Och igår morse så smsade jag med Ante och då sa han att han var sjuk. Och till det så har vi tre andra mittbackar skadade liksom. Så att vi visste ju att det skulle bli ett mittbackspar som inte har spelat ihop tidigare. En utav dem har aldrig spelat mittback tidigare. Och så med de ingångsvärdena plus att sist vi var allsvenska och spelade på Örjans Vall så förlorade vi en kvalmatch mot Helsingborg på ett väldigt jobbigt sätt. Så att det var väldigt mycket känslor igår och inför ett fullsatt Örjans Vall där vi inte haft liksom så mycket publik sedan 2008, tror jag. Och då var jag liksom 14-15 år och gick och kollade på Örjans Vall liksom. Så att det var mycket som bubblade över och ja, otrolig känsla när domaren blåste av. Ja, jag förstår det. Han sa faktiskt till Haglund i intervjun inför matchen att det här är lite så här en vi skriver modern historia här. Så här många har inte varit på plats. Och då är det såklart så viktigt att få rida på det. Alltså, nu hade ju de flesta AIK som favoriter. Men, och så lyckas ni ta 3 poäng. Absolut. Och framförallt så har vi ju Djurgården hemma i nästa hemmamatch. Jag tror vi vill ha väl Häcken efter det liksom. Så att vi har bra publikmatch här framöver där vi ändå förhoppningsvis locka mycket folk och lite borta supporter också. AIK stöttade upp med bra folk igår också, så att det blir en härlig inramning. Ja, och sen vill jag hylla planen också. Jag tycker att det är starkt att få en sån fin matta ändå. Sen fanns det ändå klagomål på det, men vi är i april. Och för oss som är motståndare till plats så tycker jag det var väldigt starkt av planskötarna att få till det där. Ja, och det är ju liksom, jag vet inte. Det är magstarkt att vara i kår och klaga på en gräsmatta. Ja, så är det verkligen. De ska hålla tyst. Men de här spetten, vad är det på? Ja, vad var det som hände där då? Är det någon som har varit ute och grillat i helgen eller? Och glömt att ta tillbaka dem?
barbecue i helgen. Nej, ja. Det var, jag tror att det var en sån här reklamflagga som låg liksom fastspikad, var det inte, men fastspättad på, i mitt cirka på uppvärmningen. Och sen har man väl liksom ryckt upp den i all hast för att få, med tanke på att det blev lite så här försening, och så var, glömde man lite spikar som låg kvar på planen. Liksom. Ja. Så att det var ju tur att man hittade dem i alla fall, att ingen skada. Alltså. Ja. Du, vi hade en incident här i helgen som vi har pratat lite vid här. Jag vet inte om du lyssnade på oss innan, men det var ju alltså Dortmunds målvakt Kobbel som stod för en av de absolut värsta tavlor man har sett faktiskt. Det brukar man ju oftast säga, men det där var ju något i hästväg. Och då, har du sett situationen? Jag har inte sett den tyvärr. Nej, men det är ju så här att det är ett uppspel från Bayern München, 60 meter bort. Ett dåligt uppspel som inte är nära att träffa eller ta sig till en Bayern München-spelare. Och den glider igenom alla lagdelar. Och då får Kobbel för sig helt plötsligt att han ska rensa. Han är helt ohotad. Kliver ut utanför straffområdet och missar bollen. Och den rullar in i mål. Ja. Så den får du titta på efterhand. Och då hade jag en liten take på det hela där. Att det måste väl vara som så i vissa matcher. Att man som målvakt går och dagdrömmer lite. Och funderar lite på vad man gjorde i helgen. Och hur blir det ikväll. Och vad gör vi imorgon. Vad är de här grillspetten? Vad har jag lagt om? Ja. Nej, men jag hade ju nästan en sån grov i höstas i Superettan mot Örgryte också. Liksom, och det, jag ska inte jämföra liksom, nivå och anspänningsnivå i övrigt. Liksom. Det är lite större match Dortmund-Bayern München. Liksom. Men jag tror helt klart att det ligger någonting i det. Att man kanske stått liksom, sysslolös och så blir man liksom lite sugen på att visa upp sig och göra någonting. Och så blir man lite för het på det. Men... Och jag menar, det syns lite extra när vi gör det längst bak också, för ofta så blir det ju mål vid ett misstag av oss. Och det är ju det som är det härliga med att vara målvakt, men också det som liksom, kanske är det jobbigaste, just att vid misstag så blir det oftast ödesdigert. Och igår, första hörnan som AIK slog in igår, så kom jag ju helt snett på det. Och när jag nickar Milosevic in den, så är det ju en helt annan känsla jag vaknar upp med idag, troligtvis. Liksom. Så att det är små marginaler. Vi är utsatta, men det är också det som gör att det är kanske lite roligare att vara målvakt också. Hur jobbigt är det efter en sån där tavla att stå där? För man vet ju att det blir kameror på en, och man vet att alla pratar om det, och man har ställt till det för sitt lag. Jag antar att ni jobbar mycket mentalt med såna bitar också, att ni är ändå förberedda på att ni släpper ju in mål, och ibland sker det på dråpliga sätt. Alltså, jag tror så här att har man tufft att hantera det, så ska man nog kanske syssla med något annat också. Det är klart att jag tycker att det är otroligt jobbigt. Om vi går tillbaka till den situationen som var i höstas, så jag tror det var i 90:e minuten, så går jag ut och liksom, jag antikrockar och Bergkrut gick in i öppet mål. Och vi missar en uppflyttning på hemmaplan mot ÖIS. Och detta var 90:e minuten liksom. Man vill liksom försvinna därifrån och åka hem och liksom lägga sig under täcket och liksom bara gömma sig några dygn. Liksom. Det är lite den känslan. Man får, det är liksom det är nästan så att man hamnar och ser situationen utifrån och kollar på en själv. Liksom, man mår så jäkla dåligt. Men man har också lärt sig med ju äldre man har blivit att det är liksom en del av det. Man får bara försöka liksom kliva upp morgonen efter med rakryggar liksom, och pussa familjen hejdå och så åka och träna igen. Liksom. Det är lite så man får hantera det. Även fast det är mycket enklare att säga än att göra det. Sen har man hittat knep. Kanske jobba aktivt med det, absolut, med psykologer och sådär. Det finns absolut knep för att hantera det på ett bättre sätt. Kategoriserar man själv sina misstag? Alltså, som tittare så ser man ju bara att man är klantig. Eller man tenderar att tänka så, vilken jävla misstag. Men som målvakt ser man det själv som, ja men där var jag övermodig, där tänkte jag på annat, där ska det vara bättre kommunikation, men han, backen säger ingenting. Alltså, har ni fler kategorier av misstag än vad vi som tittare har, tror du? Alltså, men det tror jag. Jag tror generellt att just målvaktsspelet är ju ganska... Det är väl den positionen på planen som det är svårast. Det märker man också, inte minst med kommentatorer och så vidare. Jag tycker inte att det finns jättemånga kommentatorer som har koll på målvaktsspel överhuvudtaget. Vilket inte är jättekonstigt med tanke på att det är väl egentligen bara Per Hansson som är
gammal målvakt och expert liksom. Så därför gillar jag att lyssna extra mycket när han pratar liksom, för att han ändå stått där själv och gjort de här misstagen. Så att jag tror väl att vi själva har nog bättre koll på misstagen eller om det är dåligt gjort. Liksom det värsta jag vet är ju när Holmgren skriker liksom, till exempel att första stolpen ska alltid vara målvaktens typ. Liksom, för att det finns liksom inte i min värld, utan det är ett samarbete med försvarsspelarna och positionera sig Ante till exempel till höger så måste jag ju täcka vänster. Det spelar ingen roll om det är första eller andra stolpen. Liksom. Det ligger väl kvar sen gammalt liksom, just att ja, målvakt ska spela på ett visst sätt, men vi jobbar ju väldigt, väldigt mycket just med att samarbetet med mittbackar och ytterbackar och så vidare, hur vi ska täcka och hur vi ska jobba och sådär. Det är ju någonting vi varje vecka jobbar aktivt med, både på träning och i ritrummet. Mm. Ja, men därför, ja. Ja, jag tänkte bara kolla, vi pratade om det innan där, just när det blir en sån tabbe och hur mycket färgar det liksom beroende på var det sker i matchen. Du sa det här var i 90:e minuten mot ÖIS, medan det här målet som vi snackade om innan var 12:e minuten in liksom. Hur går tanken ifall man gör en sån tabbe tidigt? Är det så här liksom, jag har gott om tid på mig att liksom ta igen det här, nu får jag vakna? Eller är det att ens självförtroende kan slås ner snarare utav det och att matchen blir svårare att spela? Det beror på lite på också alltså matchens dignitet lite så. Jag tror väl att om vi tar, vi mötte ju Häcken här i sista cupmatchen liksom. Där var man ju, det var ju ingen tavla kanske, men vi släppte in ett mål efter typ 3 minuter och då känner man ju direkt att alltså, detta kan bli riktigt jobbigt. Och som målvakt så vill du vill ju såklart göra så få misstag som möjligt. Och menar, gör du en tidigare match så varje gång liksom motståndaren dyker upp i straffområdet eller utanför straffområdet igen, så är det klart att det flyger tankar i huvudet. Så är det ju. Man är ju bara människa liksom, men jag tror det som jag sa med åldern som man också blivit bättre på att hantera det. Förhoppningsvis så får man väl en ganska enkel situation efter det, så man kan liksom bygga lite självförtroende igen. Men jag tror väl att ju tidigare desto bättre, för gör man det i 90-åldern så är det ganska kört sen att komma ikapp. Liksom. Hur ser du på byta? Hur ser du på byta av målvakter? Likt hockeyn. Robin bollade upp det här som ett alternativ, att man gör en sån grov tavla så tidigt att man byter ut målvakten för att skydda personen? Alltså, det är ganska svårt att ens tänka de banorna. Jag tror aldrig att det har hänt. Liksom i hockeyn och i handboll och så vidare så får du byta in igen. Då kan du ju sitta 10 minuter på bänken och så kan du liksom koppla på mentalt igen. Men som målvakt så har du ju gjort ett byte. Liksom. Jag tror väl att... Hade du köpt det? Nej, det hade jag inte. Jag tar hellre den smällen liksom. Och försöker. Det är liksom så här, vi är ju fortfarande en del av laget. Anfallarna gör ju liksom 10-15 misstag per match ibland liksom. Och det är jätteofta det skrivs om det liksom. Men nej, jag spelar väl hellre vidare tror jag. Absolut. Det är lite svårare när man inte får byta tillbaka igen. Ja, för byte kan ju också indikera på, då hänger man ju nästan ut mot mer också, så man kan ju vända på det också till att det blir ännu mer negativt. Så ser man ju på det, men det skulle ju kunna vara som du säger, att man i ett parallellt universum där det är en vanlig aktion så kanske det hade kunnat ge effekt. Det är synd att det inte finns på kartan. Ja, man kanske ska införa fria byten då, när det kommer till målvakt. Just det. Men du Malcolm, det är väl jättebra då att vi har det lite som så här, när det kommer dråpliga situationer från en målvakt eller när vi har frågetecken, då ringer vi upp dig och så får vi alltid väldigt bra svar. Och jag var ju irriterad på dig igår, men jag blev väldigt glad när du dök upp här denna morgon. Härligt. Ja. Så välkommen, ringer inte. Ja, härligt. Vi tackar så mycket och önskar dig lycka till här med den allsvenska säsongen, så hörs vi framåt. Tack. Hej. Det här med att tappa fokus får mig att tänka på Oskar Linnér när han berättade om att han totalt tappade fokus när han såg flygplan. Oj. Att han tittade upp i luften och bara, det där är en Airbus. Ja, han är planespotter. Ja. Jo, men inte på plan. Jo, det kan man. Det intresset kan man inte undra sig att ha som målvakt. Alltså. Det är livsfarligt. Ja. Ska du ut en drönare när vi möter BP på Grimsta? Kolla Linnér!
Han står så här hela matchen. Det ska man ju faktiskt göra. När man katt. Ja, ja. När man värvar. Perfekt, David. Gån gillar han också. 26-0. Då kanske de hade bytt ut honom ur sig. När man värvar en målvakt så måste man fråga sig bara en grej. Är du ornitolog? För det här, gillar du fåglar? Det är liksom... Nej, den också. Det är därför... Dagens nymodighet, nya arenor, i alla fall på Stockholms arena. Ja, det var därför han var så bra i helgen, för att stänga tak. Ja, precis. Såg inte planen. Nej, nej. Ja, du har ett case där. Det är därför han har keps. Jag måste ha keps för att det inte ska se plan. Han ringde ju. Ja. Har du keps för? Vet. Vad jag ska göra med en AIK-gäst där, BP. Och där försvann han. Det är plan. Plocka upp honom. Det är galet. Hörrni, vilken härlig morgon vi haft. Verkligen. Isidar. Kul att få vara här. Ja, men vi, jättekul att du var här och trollade upp oss. Och stort lycka till ikväll då. Hoppas att du kan ta dig ner till Borås. Jag håller tummarna. Ja, lite jobbig resa ner. Det är ju 4 timmar bil och jag kommer åka tåg i sådana fall. Så ja. Vi får se om jag hinner med det. Yes, men annars får du njuta av starer då, från tv-soffan. Jajamän. Robin, Fabian, ni är tillbaka imorgon. Så är det. Blir det någon gottepåse eller hur gör vi? Kan vi läsa? Ja. Det är kul. Eller har ni flyttat över det till fredagar eller? Utan att jag har märkt något. Nej, det tror jag inte. Nej. Det är Fabbes show. Bra, bra. Ja, bra. Exakt. Ja. Nytt tips kommer fredag. Mm, bra. Kul. Mycket bra dikt. Jag var ju med och hjälpte till lite där. Men det kan du inte säga. Ja, med fänger. Med Mats fänger. Det var ju. Det var ju. Ja, okej, kanske. Ja, vi får se här om Fabbe dyker upp med nya spaningar imorgon. 7.00 är vi tillbaka. Vi slår ett slag för Dobb TV, Eurotalk. Där pratar vi mer internationell fotboll. Dissekera matchen på Etihad mellan City och Liverpool. Åslund och gubbarna. Kommer bli jättebra. Men sen också då, fototävlingen. Ut och ta bilder nu på fotbollsarenor och mejla in till fotbollsmorgon@dobb.se så har ni möjligheten att vinna världens bästa mobiltelefon. Tack till alla er som har lyssnat och tittat. Vi ses imorgon igen. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med... Ja, kul! Jättekul! Ja, men när man kommer in lite här i andra halvan också. Ja. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris.